Välkomna ska ni vara till Biblioteket i Röd, din podcast om litteratur. Eh, idag tänkte vi ha ett specialavsnitt där vi går igenom våra 50 tidigvarande avsnitt. Vi har ju faktiskt kommit upp i 50 stycken, eller hur, kära kollega? Ja, jag menar, om man känner mig så skulle man aldrig ha trott det, att jag hade ens gjort tio på raken. Jag, jag kan vara lite lat med att ja, ja. göra klart ja. saker. Det här, det här är ändå så där tacksamt ojobbigt. Det ibland är ibland lite jobbigt att klippa ihop grejer och ting. Men vi har ju ändå minimerat processen, känner jag. Streamlinat den som det heter. Ja, de som har varit med oss länge kan ju konstatera att ibland så har vi fått ta, skjuta våra ljudtekniker. Ja. Ett par stycken. Det är, gott gott. det är ju så. där. Det är det som är priset man får betala när man är lite så lat. Ja, bakom biblioteket ligger ju faktiskt tre omärkta gravar, tror jag. Ja. Ja, ja, det är ju så tyvärr. Men eh, ja, då ska vi se om vi kan komma ihåg då vad vi har tyckt om olika saker och ting. Vi tänkte gå igenom de här 50 eh, episoderna. Lite, inte episoderna, men 50 verken. Eh, och se vad vi, eh, vad vi tyckte då och vi tyckte nu och så vidare. Eh. Ja, det täcker ju in allt från böcker till dikter och ett tal till och med. Och lite Just andra. Två Filmer och... och ja, ja, ja. ja, precis. Ja, men... Eh, då tänker jag att vi går tillbaka till september, var det väl, 2023? När vi började med det Augusti, Var det augusti till och med? Ja, så kanske det på Augusti 2023. Var det augusti det släpptes? Oj, oj, oj. Ja, det stämmer ju. Det ser jag nu framför mig faktiskt. Så det blir två, vad ska man säga, två... Jag går bort Ett år och femtio, det blir två stycken firanden. Ja, precis. Vi fyller ett år kan man säga. Eller hur? Eller ish, någonting ja. Ja. Nej men då börjar vi, och vad var det första? Jo, det var ju Gilgamesh-eposet. Eller hur? Ja, ja, det var ju en mycket, vad ska man säga, ambitiös början med ett urgammalt verk som inte alls, kommer ju fram till, det var gjort för modern publik. Nej. Skäl. Men det var svårt att läsa för modern publik, om man säger så. Ja. Jag minns att vi båda kämpade lite med att få in liksom meningarna. Jo, genom och anledningen att vi valde det var väl lite grann att det var... Nu tänkte vi, ska vi, ta, ska vi, börja, ska vi börja från början? Det vill säga vi, ja, något gammalt det. verk som är äldre. Och vi tog det äldsta. Ja, vi tog det äldsta, kan man säga. <laughs> så vitt jag vet. Jag. Så jag vet, jag, vet, jag tror också det är det äldsta kända skönlitterära verket. Men det... Jag har läst att man tydligen ska hitta någon, något alfabet som är mycket äldre i Grekland. Men det verkar vara lite bullshit. Så jag vet det. Okej. Det är ju kontroversiellt, men man känner är nog den äldsta hittills. Så man vetenskapligt kan... Så kan, så, så kan man i alla fall säga. Det låter som en bra, eh, bra, bra grund att påstå. Och jag kommer ihåg att jag tyckte att jag inte begrep någonting av det. Och att, eh, jag, fick blod, jag fick blodad hand och begrep lite av det. Men jag insåg att jag måste läsa en grundkurs i eh, babylonsk eh, historia. Och så för att ja. förstå liksom. Ja, det förutsattes rätt Allt. så mycket i den kan man säga. om Sammanhang. Ja, sen alltså var det ju skrivet på översatt på typ inte i modern tid om man säger så. Nej, nej. Texten var ju lite for eller du vet. Mm. Ja, ja, nej, men eh, ja, har, har, vi, har, vi ändra, har du ändrat ditt perspektiv på det sen, sen dess, eller du tycker det är samma? Mm, jag skulle fortfarande vilja läsa det men jag ska först ta och läsa den historien bakom. Alltså mm. du vet, bablans historia, jag tar, innan jag ger mig på den igen. Jag känner ju då, att jag inte alls ändrat mig och att jag absolut inte någonsin igen vill läsa detta igen. <laughs> Nej, jag fattar <laughs> ja, det. Ja, det är lite så att den här är allt som inte är jag i textform. Så att, ja, så kan det vara. Men, det är, det, är, jo, men det, ja, det är kul att ha läst det känner jag ändå. Alltså att du har tagit men något. ett återkommande tema i våra poddar är att vi får bedöma texterna lite från sin tid. Och det här är ju ur exempel för det. Mm. Liksom. det är svårt att se med moderna ögon på. <laughs> ja, ja men, men samtidigt så jag vill jag alltid ha min egen åsikt om det också. Jag tycker, jag tycker att jag, jag är inte någon litteraturvetare. Ja, ja, alltså min, min, min litterära analys är ganska... Alltså den är, det, är, det är Wikipedia. Nivå. Jag vet inte vad jag ska säga mer än så. Jag kan, inte, jag kan inte säga någonting om det, liksom, litterärt. Utan det jag kan säga om det är vad jag tycker om det, upplevelsemässigt. Och upplevelsemässigt tyckte jag det var en plåga. Alltså, intressant att ha tagit del av och se hur det ser ut, men en plåga rent upplevelsemässigt. Ja, alltså det var ingen Freud sen senare böcker. Nej. Nej, precis. Nej, precis. Det är ingen bok egentligen. Det ska väl antagligen läsas ja. upp i något tempel någonstans egentligen. Ja, ja precis, så. precis. Jaha, men ska ja, vi lämna vi... Gilgamesh och gå vidare till nästa? Ja. Det är ju Moby Dick yes, av, den. vad heter han nu? Jag har tappat namnet. Herman Melville. Yes, den har jag sagt flera gånger att jag ska mm. läsa klart. Och nu har jag faktiskt beställt boken som ligger på mitt, någonstans, mitt så. Så är. Yeah. Så att jag, jag har den på engelska allting, så att den, någon gång kommer jag återkomma i ett poddavsnitt och ge ett uh, intryck av hela boken. Jag läste lite längre än det men jag slutade precis innan... Uh, vad heter den My name is... Ja. Aha, Ahab. Ahab precis Ahab. innan Ahab skulle gå till sjöss. Han var ju fortfarande ah. på ett hotell hotell, men... Mm. Hotellet, för en nedgången. Ja, han var ju på land, men det var ju, vad ska man säga, inte direkt modern standard. Mer ett hus med väggar där man kunde sova om man hade tur. Den, den, var, den, den här speciella sortens hus som har väggar. Vi har precis. tropptus. Han hade ju sällskap, vill jag minnas, av en en... Mörkljudd man någon slags, han beskrevs i lite så här halvt rasistiska stamtermer på den tiden. Okay. Så, ja. Men han var tydligen medlem i besättningen. Ja. Så sen, sen vet jag inget mer. Ja, alltså, och här har, här har vi då landat i en värld och en tid där jag kan mycket mer uppskatta det språkliga, känner jag. Det här var ju väldigt snyggt, det kommer jag ihåg att jag tyckte, allting. Och utan att bli obegripligt, lite pladdrigt kanske, men fortfarande väldigt snyggt. Ja, ja alltså jag läste ju tre kapitel, och hade ändå inte kommit till sjöss. Jag tycker Nej. att... Lite ja. han, inledde, han inledde med att säga i typ fem sidor vad bra havet är. Precis. Och är det, ja. nu jag ska, men, är det nu jag ska nämna att jag har en vän som efter att vi hade pratat om den här sa att ja, men nu ska jag läsa den här. Och han gjorde det. Han läste hela boken. Och hans aha. upplevelse var att den börjar bra. Och är, mm. i, är schysst i början. Men att yep. den snabbt blir väldigt bara rörigt och pladdigt. Okay. Och att den blir, alltså inte bättre tyvärr. Alltså den är... Mm. Det, han, han gillade gillar han tyckte det faktiskt var en plåga att ta sig igenom den var alldeles för lång. Ja, men då blir jag ännu mer nyfiken på det här <laughs> ja, att, ja. ja det förstår jag att du brukar vara som. Ja, du vans. kanske har Ja precis, jag har tänkt säga Listan Lyssnarna kanske förstått att jag, jag tycker inte som alla andra. Alla Nej. gånger. Min men det är, inte... ja. det är inte... Det är mest för att jag har min egen åsikt, inte för att jag är dryg i sig. Ja. Ah, det ska vi inte vara sådana. <laughs> ja, men okej, okay. då, då vi... den, den känner vi bägge lite... Du är mer sugen än jag att fortsätta. Men jag tyckte att tror... du uppskattade det jag läste, det gjorde jag faktiskt. Jag tror du kommer att läsa den ändå. En vacker dag, när jag det. sitter och är mycket äldre och gråare än vad jag redan är, så kanske jag sitter mm. där och faktiskt läser Bobby Dick. Det är absolut fullt möjligt. Ja, men också sen kommer vi till en bok som jag inte vill läsa såklart, och det är Strindbergs Röda det. Rummet. Ja. Det var ju så, jag minns inte exakt vad jag tyckte illa om det, men det bara så det... Jo, det känns som att om man inte rede på den tiden, var liksom insatt i Stockholms politik och kultur. Och så. Det. Den är extremt så koncentrerad. Det är den den var ju välskriven och lite ja. kul med beskrivningarna av byråkrati, sådär bysantinsk, Kafka-artat. Ja. Jag, ja. jag känner mig bara o... Oh, jag blev inte förförd av det började man säga så. Nej, inte, jag, jag är lite sugen på att på, läsa någonting annat av honom, bara för att jag känner att nej, men han är ju vår, en av våra, sådär, stora... Giganter. Så då känner jag bara att jag borde läsa mer. Jag borde inte fälla honom för en, ett verk. Det är... Jo, jag, jag, jag... Det kände du, ja. ja. Jag började läsa inför och kanske jag tog avsnittet. Han är nere i Paris och är lite tokig. Ja. Den ska jag nog ge mig på. Men just, nej. Nej, inte Röda Rubbet vill jag inte fortsätta med hela Nej, den var inte intressant alls. Nej, alltså det är en nyckelroman också. Så att man måste ju verkligen känna till vem Per Karlsson, baron är. Liksom, man får lite sådana här av en del sådana här klassiker av den här män från denna tid. Så får man lite navelskådarkänsla alltid tycker jag. Att de pratar ja, väldigt herregud. mycket om sig själva och vad de upplever. Och att det är inte alltid är jätteintressant faktiskt. Nej men det kanske var riktigt slaget. om man är typ ja. kulturnisse på, på den tiden. Ja. Idag, nu. Det är väl lite socialrealism ur den tidens perspektiv. Versus vad som fanns innan. Då det var mycket mer poesi. Och, alltså, det, är det, det, det är väl det det egentligen handlar mm. om. Eh, modernisering. Och sen var ju Strindberg en legendarisk gnällig figur. Just det. Bara det. Ja. det var han faktiskt, tyvärr. Han, var ju det. Ja, han hade en, en in, in imponerande, imponerande uppsyn med sin spretiga mustasch, men det hjälper inte <laughs> att, Och en mindre imponerande kvinnosyn. Det, det, det är absolut, absolut. Ja. Men då lämnar vi Strindberg och går vidare till Darwin och om arternas uppkomst. Ja, om man känner dig så vet man att du kommer tycka om det. Eller <laughs> skulle <laughs> Alltså, jag kan tycka om den ur som ett verk för att den finns. Ja, det är ju typ ett av de viktigaste vetenskapliga verken som finns. Absolut. Men, upplevelsemässigt, jag vill minnas att jag tyckte att den var förvånansvärt lättläst. Alltså att den var inte... Mm. Den var väl inte speciellt lurig och klurig, utan den var ju lite... Ja, men resonerande jag sådär, vill jag minnas. Redan nu börjar mitt gamla minne. Jag kommer inte ihåg vad jag tyckte om den. Men jo, men det just kan nog stämma att den var... Ganska, ganska men, rakt på sak, ganska lättläst, ganska... Alltså, jo, det var den. Ja. För att vara från 1800... Eller, eller, 50, 20. 60 Ja, ja. typ. Uh, så so, so att jag vill minnas, ja men den ska jag nog plöja mig igenom en vacker dag. Uh, bara för att det är liksom, bara för att det är en viktig bok så att säga. Uh, mm. Inte för att den är jätteviktig vetenskaplig nu, nu mer vetenskapshistoriskt är den viktig. Uh, det är väl det, men uh. ja. Ja, ja, men... Uh. Ja, nej, men det var en sån bok som jag var... Bara... Verkligen kände att det var kul att läsa. För att ja, jag, jag, jag tror ju på vetenskapen och så vidare. Så, och sen, om ja, ja. jag aldrig har läst den, var ju det skandalöst faktiskt. Ja, alltså dela, så, jag Den ska jag återkomma det. till att läsa hela den Även om den såklart är outdated nu i, i många meningar. Ja. Han satt ju grunden, men grunden är ju uppbyggd om man säger så. Ja, precis. Jaha, yes. men då lämnar, vi, då lämnar vi Darwin och går till Emily Brontë. Svindande höjder. Ja. Fast det är en dålig översättning, kommer fram. Det betyder mer Ja. Blåsartade höjder. Kanske. Blåsartade höjder är vår nya förslag. Ja, men jag får mycket intryck av Woodring att det betyder typ ett hus uppe på en kulle som där det är, är ogint väder. Snarare ja. en svindlande Ja, det är lite... Svindlande, svindlande får, får man ju att tänka på att man står uppe och tittar ner för Eiffeltornet mm. och håller på att trilla. Det är ju svindlande Precis. höjder. Så att det är lite konstigt. Och England har jo, ju inte direkt för... sådana höjder, så att, nej. Nej, det här var nog mer det klassiska, stereotypiska, eller England-vädret. Och sån höjdes ja, så, det Det är ett snyggt ord, svindlande höjder. Så är det är väl därför man säger så. Eller tycker... Ja, det, det finns inget på. bra ord. Vad blir det på svenska? Blåsartade höjder? Blåsiga höjder låter ju konstigt. Ja, vindpinade höjder. Vindpinade, ja. ja. det är bra ord. Det är för jag... kärvt. Så, då släpper vi det. Ja. Jag tyckte faktiskt om den dock. Den hade ett härligt så här viktorianskt språk språk. Och så hittade jag ett av mina favoritord i engelska, nämligen penetrallium. Ja, som betyder, för den som har snuskig fantasi, det innersta heliga typ i ett hem. Just det. Just Ingenting det. annat. Ah. <coughs> Nej. Man har trängt in liksom hårt i hemmet. Man säger ja. <laughs> Precis, där har vi, där ja. har vi etymologin ja. på ordet. Ja, jag använder använt det med framgång i sådana här grupper där de frågar, vilket är ditt favoritengelska ord? Ja. Det Ja men det, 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 det är ett imponerande ord, jag har bara svårt att komma ihåg vad det egentligen betyder hela tiden. Jag kan ju inte heller låta bli att hamna i rännstenen med mitt sinne. Så att, Nej, du. Det det. Ja. Eh, vad tyckte, du? Ja, du tyckte om det här, jag tyckte nog det här var lite för ack och V och kvinnor som svimmar och, och m, m, folk som läser dikter för varandra. Det är lite så, eh, jag vet inte, det är, det är inte min grej. Så kan jag väl använda det uttrycket igen. Faktiskt. Ja, nej. Nej, du, jag har ju märkt det du tycker inte om, du, du började tycka om texter sådär 1850-ish framåt. Ja, och, men inte alla, verkligen. Det får inte vara, det får inte vara romantik, känner jag. Romantik är, det är inte för att jag inte är romantisk, men det är bara att jag klarar inte av lite i sån här textform. Där det bara är så, det, det vet inte, det, det tar, man ska berätta någonting. Och, mm. och, i, idag mår jag lite dåligt, nej, då säger man inte det, utan man säger istället. Mitt inre rasar och jag är... Det är så långa omständliga förklaringar innan man når fram till vad man ska ha sagt om allting. Och det där... Nej, jag vet inte. Det. Jag, är, jag är lite utilitaristiskt lagd och lite sådär. Jo, men jag märkte ju på att du tycker om dem Hon kommer till sen Hemingway ett Ja, Modernismen är ju... Oj, oj, oj. Där vaknar jag till liv och blir glad och lycklig, känner jag. Det är... Det, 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 det är, min, det är min, min tribe, helt enkelt. Modernisterna, det märker jag. Medan de här romantikerna, kan man väl kalla den här eran, inte är det. Not so much. Men, ja, men det, det är trevligt att vi har en romantiker med oss i, i sällskapet i alla fall. Eller? Ja, jag är helt klart lite romantisk. Det, ja. jag Kanske inte, men jag, jag vet inte fan om jag är romantisk i den moderna meningen. Blommor och klart på sängen. Men nej, nej det är precis. Men du är det i litterär. litterär mening, ser du absolut mer. Det, har vi, det var ju många sådana här saker där vi hade helt vilt skilda uppfattningar som kommer längre fram också. Som tillhör lite den eran mer också. Som, mm. ja, men det, det tar vi sen. Men okej, okay, svindlande höjder. Då, då är vi nöjda med vad vi har, har vi upplevt där då. Helt ja, nu kan du, nu, nu frågar jag tekniken om mina kurvor ser bra ut så kan han kolla på. Om dina kurvor bara, ser bra ut? Ja, jag skickar en liten bild här på, på i, tekniken Aha, ja då ska jag bara se om jag lyckas göra detta. För vi har ju bättre på Julia Ja, ja det här bra Teorin är allting bra ut. Det, det bra ut. Bra ut. Ja. Bra, bra. känner mig bra. som jag tittar bra. på ett EKG och en läkare och bedömde. <laughs> ja, nej, han, han dör inte ännu i alla fall. Nej men ibland, det kan ju en återkommande tema att ibland har ljudet blivit lite... Ja. Inte Nej, för på grund av hur vi har mixat utan, utan vi är en av oss har suttit på typ golvet och pratat. Ja det, det, är, det, det väldigt... är det, att man måste, man måste ha, man förstår varför det används studios helt enkelt. Det är väldigt, ja, eh, det är otroligt vad det kan skilja sig åt från en inspelningsstad till en annan. Ja ja ja. Och det, det leder oss osäkert in på Marie Curie, ja. vetenskapen och den, hur det kan vara från en dag till en annan. Så att säga. Ja. Vi, vi, hade ju nämligen, vi läste ett tal, hon kanske gav det lite osäkert, men troligen mm. i USA till en högst studenter. Om, hennes, det det var, eh, ja. om hur, hur hon och hennes man tog, hit, tog fram radium och vetenskapliga processer och allt sliter i. Det var fascinerande faktiskt. Mm. Att ja. läsa, speciellt liksom, att man läste på lite om bakgrunden och sen får en insikt i hur det var i mm. IRL. För, Ja, men Jag håller med. Det var, äh, äh. Återigen så tycker jag att de, de är inte så, de är inte så dåliga på att uttrycka sig i, i text, de här gamla vetenskapsmännen. De är ganska okej okay på det faktiskt. De är inte så, jag, man, vet, man tänker att de ska vara helt supertorra och sådär, men nej, det, det är helt okej okay. läsning faktiskt. Ja. Äh. Ja, de är uppväxta i en tid med lite mer... Tror jag, att alla människor hade satt ära och heder i att kunna uttrycka sig i textform tror jag. Det var någon sån. Ja, så alltså när man ser gamla westernfilmer så de pratar liksom jag tycker att situationen vi befinner oss nu är ytterst oangelägen för alla inblandade parter. De pratar ju verkligen så också. Ja, och det var det, <laughs> Även vanligt folk. Ja, men det är ju det som är så intressant. Folk tror ju att det här är tillrättalagt för, för film, för böcker och så vidare. Men så är det inte. Det är bara att läsa ett brev skrivet. Jag har ju forskat Läser man ett brev skrivet av en människa på 1800-talets slut, 1900-talets början, så inser man att ja, du bonden, bonddrängen Nils, du har ett ordförråd som vida överstiger de flesta moderna människor idag. Alltså, det... Ja, men jag tror att de måste ha verkligen värderat och kunna uttrycka sig som är liksom nästan parodiskt om man tänker i modern tid. Ja. <laughs> Parodi på sig själva fast de lät så. Om du och sen är det ju det här, talar man så eller inte? Det är ju där det är lite, antagligen så fanns det lite blandat där. Att man faktiskt kunde uttrycka sig betydligt enklare privat än vad man gjorde i textform. Det, det finns ju tendenser där man tror att det, är, det var nog så också på den tiden lite grann. Ja. Eh, Bonden, eller vad ska vi säga, prästen, Nikolaus hette ju naturligtvis inte Nikolaus, han hette ju Nils och så vidare. Alltså du vet, mm. det, det är här okay. grejer vet vi om. Men antagligen så är det väl lite grann så också. Men det hela, hela roliga är det att uppenbarligen finns det sätt att folk en stor ära i att uttrycka sig bra i text. Ja, jag riktigt. tror jag att om, även om en bondlurk med noll utbildning, och ja. gick hem, när han gick hem till sin framtida frus så var det liksom inte, hallå, ska jag få lite fru då, liksom, utan drog han väl med mer färdighet än jag kan misstänka. Ja, ja, det är, men alltså det, absolut fanns det nog mycket av den varan helt enkelt. God ja. fröken mm. Får jag lov att instiga och tala om vetenskap. Typ ska jag komma in i det innersta penetraliet? <laughs> ja. <laughs> För ett framtida penetralium. Åh oh, jag Ja. Ja. Men, då, då kan, då, vi, då kan då, vi osöka över till någon som höll på med penetralium. Nämligen Gustaf Fröding. Gustaf Fröding, ja. Precis. Han var både tokig och intresserad av <coughs> det, vad ska man säga, det köstliga. Ja, här kommer jag inte ihåg någonting, säger jag, när jag sitter och tittar på den här galna ju, mannens blick. Jo, men han, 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 han hamnade på sinnessjukhus till slut för att han var ju deprimerad och söp och höll på liksom. Han hade ett... Eh, Oroligt inre kan man säga. Den Just det. Ja. Och, och de, dikten var ju... Vad tyckte jag om den. Jag ja, vad tyckte jag om den. Inte riktigt oh. inte. Jag kommer inte ihåg. Den var ju... Det var ju lite så att han sitter och möter... Panromantik. man är ute i skogen och hör det konstigt. Jag kommer fan inte ihåg. Nej, jag kommer inte ihåg. <laughs> det är bara, jag inser att jag tittar på det här och jag... Nej, jag, jag minns inte alls. Jag minns att den var, den var nog ganska snygg text naturligtvis. Alltså, han är ju... Är ju nu han, ja? Det var ganska grafiskt, lite så här äldre, typ, Jag men tänk, uh, Lovecraft Holiday-ish, ja. ja. tror jag. Jag tror vi får, uh, jag tror vi får släppa, uh, Jag dricker ur Belial's bäckar, som den hette. Jag har en sak minns det var många sådana historiska, vi fick slå upp lite bara, inte bara Bal, utan även andra gudomar och saker. Det. Mycket bibliska hänvisningar. Det känns som att vi minns eh, allting runt omkring, men vi minns <laughs> inte själva dikten. Det, det, det är sådär, <laughs> lite roligt. <laughs> ja, ja. ja det, så funkar minnet. Ja. Men, då men vi... ordet kommer jag ihåg däremot. Ja. Ja, ja. Av Elmer El Diktonius. El det är han sa liksom. Ordet. Han, ja. han, är, han är ute och går på gator och pratar om tv-apparater. Men jag kommer inte ihåg dikten. Men ja. den var kraftfullt Ja, här, här vill jag nämna en cool grej. Här fick vi faktiskt en liten respons av en människa ja. som skrev och sa Hej, jag är ett link till dictonius. Ja, Tack just, för just, avsnittet just. och så vidare. Vilket ja. var, det var ju häftigt. Alltså, så nu kommer jag inte ihåg vad han hette. Men hej Ettlingen. det var trevligt att du, ifall du fortfarande lyssnar på vår podd, att du... Ja, det var oss. fantastiskt. Ja. Så och det är mycket oh. oväntat, det är inte världens, va ja, världens vanligaste namn heller om man säger så. Nej, så att, det är klart att när han googlar så hittar han sig själv ganska lätt och hans eh, påbrå. Eh, men jag minns jag får... att jag gillade här. det här. Var, det här var vår första introduktion till, till modernism. Och jag kommer ihåg att jag kände bara oj, det här, var ju, det här gillade jag riktigt mycket. Det var kärvt, det var rakt på sak. Mm. Det var mm, och uppläst väldigt bra också. Jajaja, hade... Finland, riktigt grov finlandssvenska. Precis, precis. Ordet. Ja. ja. Men då lämnar vi Diktonius och går till mm. eh, Ryd, Rydbeck. Eller Rudebeck, eller han har många namn. Rydbeck ja, hade... den äldre. Eller Senior till och med. Senior heter det kanske. Senior! Yes. Senior. Okay. senior Rudbeck! Estra Stockholm! <laughs> ja. han, hade, han var mycket intresserad av uh, spanska hattar. <laughs> många som vet. <heter. laughs> ja. Yes. Men uh, Olof, uh, Olaus Rudbeck, Rudbeck den äldre, eller senior. Mm. Uh, han, han, uh, han, han, han skrev om Atlantis, tror man lite grann. Ja, han försökte ju placera Atlantis i Sverige, ja. men herregud vad den texten var. Oh, fruktansvärt. Ja, fruktansvärt. Jag har jag jag, jag förträngt den, men jag minns att den var på... Alltså, ja, men alltså han, han går ju igenom den biten vi läste, typ hela Bibeln med... Efraim födde Efraims och eh, med och så. <laughs> ja, och det, det var typ visst, ingen punktering, han bara tjata och tjata. Fruktansvärd Gud. text var det. Fruktansvärd. Alltså, jag, jag skulle vilja ta med om den för att den är intressant. Nej, det ligger, nej. Den ligger till grunden för en del sådana här vet. Ja. Jo men det är, så är inte sånt, men alltså, men, nej, men han, det var, alltså jag... Jag har förträngt den också, det var så tråkigt. Alltså notera här nu, när man är en sån här människa idag som han är, då har man en, en ja. sida med, som man upp på internet med en domän år 1998. Och man har inte ändrat ja. layout eller någonting sen dessutom, man har fortfarande <laughs> den här blinkande, blinkande under, under ja, ja. construction giffarna och flammor och sådana här saker i bakgrunden. Och så har man den texten, en massiv textmassa på 78 000 A4-sidor text. Utan punktering. Röd text mot blått. Ja, det är, så, det, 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 det är exakt så uh, Rudbeck är. Han är exakt så, fast på 1600-talet och i tryckt form och respekterad. Vilket är helt häpnadsväckande. Ja, alltså, någonting vi skulle ha gjort egentligen, kommer jag på du det är att jämföra hans skriveri med andra 1600 talet Var han liksom typisk för sin tid, eller var, tyckte till och med inte om att han var dryg? Kommer jag på att jag vill veta nu. Ja, ah, det, ja det, nej, det, här, det, här, det här är, är häpnadsväckande. Alltså, det är en bok som, och man måste bara... Mycket säreget intresserad av viss historia och så sitta med den där i typ fem år och skriva en avhandling om då kanske den är rolig. Men i grund och botten är det ju uppenbart att han lider av någon diagnos likt många sådana här människor idag gör när de, de som de är ju schizotypala eller vad det kallas när man sitter och är helt besatt av ett, en sak och inte kan släppa det och bara raljera på helt ordmässigt. Ja, så alltså det är lång också. Ja. Vi läste bara, vi läste bara till typ en bråkdel. Herregud. Jag kan bara tänka mig hela texten. Ja, ja, visst. Ja, nej, alltså det här, det här, det här var ju inte, rent litterärt är detta en fruktansvärd upplevelse, skulle jag vilja säga. Det är plågsamt. Ja, det, det var, var inget roligt alls. Kuriosa-mässigt uh, är det ju betydligt mer intressant, men då läser jag ju mycket hellre en sammanställning gjord av någon annan. Så att jag slipper djupdyka ner den här ordmassan, känner jag. Ja, jag kan uppskatta det för det men i det här fallet så var det ju... <går> <går> men då tänker jag att vi lämnar honom och så går vi vidare mm. till vad som faktiskt nog ännu är min absoluta favorit av allting vi har läst. Och det är Den, Detsamma, den, det, den gamla havet av Ernest Hemingway. Mm. O oh, ja, den var... Åh oh, ja, var, var vi, har en lång, vi hade en lång konversation om vad vi kände inför manlighet och våra fäder. Och ja. all, jag kan fortfarande, alltså jag hade, när jag hade hört den, jag lyssnade på en ljudbok. Vi lyssnade på ljudbok av Charlton Heston av alla också. Du, en, du sa till mig att man behöver smälta den, och jag satt verkligen i en dvala, i någon slags meditation över livet och manligheten i ett par timmar. Nej, ja, ja, visst. Ja, det, det är helt fantastiskt. Alltså, och jag har ju läst lite små grejer av honom sen dess också. Och det är alltid bra, det får jag säga. Han, mm. det, jag älskar hans sätt att bara kunna skriva någonting väldigt rakt på sak, kort och utan att bara... Han är ju precis motsatsen till det här som jag har så svårt för när man är väldigt... Vad heter det? Eh, utvecklande Pro i, i ord. <laughs> Pladdrig. Han är ju absolut inte det. Eh, Nej. Och jag menar, det var också det första verket vi läste i helhet, faktiskt, tror jag. Ja, ja det är det. det, jag, flytt, det. jag flyttade om talet av comani Ja, och dikte, dikterna var ju också i sin helhet såklart. Borde... Jo, ja, men som bok. Ja. Så det var, det är en kort bok. Vi skulle det, kalla den novell på svenska, tror jag. Ja, det är en novell på svenska eller en short story på, eh, på engelska. Man ja, det är ju störande att novell på engelska är en <laughs> roman. <Jag laughs> det är där, där är snyggt, det. verkligen. Ja. Ja, nej, men det, om det, finns, det avsnittet kan ni ju gå tillbaka och, och lyssna på, för där, där är vi ju lyriska, alltså bägge två. Det är vi ju. Ja, alltså vi fick ju en riktig... Jag, jag minns att vi kom in på ganska djupa och tunga ämnen. Ja. Speciellt då, om inte bara manlighet, utan även vår relation till livet. Och ja, ja, visst. Alltså hans ja, öde är Det var, är ju... det var ju som du sa, tror jag, det, det märks att den här... Då börjar det. Ja, ja. Oj, alltså det här är... Nej, det där är bra och jag kommer absolut... Vi kan också rekommendera den här inläsningen. Den finns gratis på YouTube med Charlton Just Heston det. när han läser ja. upp Old Och den är... Oj, oj, oj vad det är. Den... Det är äktenskapet när de två herrarna möts. Han som uppläsare och den... det är perfektion faktiskt. Det får man säga. Sen kan man tycka att man var ja. en sån som Charlton Heston. Att han är kanske är en... en liten... Vad ska man säga? Trä, lite esk... nazist sådär. Ja, lite nazist. <laughs> <laughs> och så vidare. Men han är tveklöst väldigt bra uppläsare och uh, ja, nej, det, det här var bra. Det här var bra på riktigt. Liksom. Mm. Ja, uh, ja cool. men då vi, ja. Vi, vi, vi går vidare och vi befinner oss fortfarande i modernismen. Uh, men nu är det ja. Edith Södergran. Jag tror det var här jag insåg efter ordet, med ordet i eftertanke och sen läste hennes, vad jag tycker är, kristallklara dikt om om en kyrka och tre gravar. Det låter, det. Ja. Det låter banalt, men det är liksom bildspråket. Mm. Är, det är hugget i sten. Alltså, ja, det är ja. som... Det här är in, inte ett ord är förslösat. Och det var... Det Vad det var, kan det vara? Jag kommer inte ihåg. Tolv alltså, rader? Ja, men det, det sitter som en smäck i min, i min modernistiska anda. Ja. Nej, det I det den mån jag uppskattar modernismen måste jag säga att det här är bäst bästa jag har I den genren. Mm. Nej, det här var väldigt fint. Det var väldigt snyggt. Jag är på alla sätt vis in instämmer att det här var... Mycket, mycket tjusigt. Mycket tragiskt död också. Ja. Hon, hon blev ju sjuk och fick vara hemma mycket inom lantgård typ, i Finland. Ja. Av ol, o, olika anledningar. och dog rätt ung, men hon hade känsla för minimalism. Ja. Så ja, vi kan ju säga så här, ni ska ju, absolut, den går ju att hitta överallt på nätet. Sången om de tre gravarna av Edith Södergran i hennes samling som kallades Dikter, vilket är ett väldigt fantasilöst namn, men väldigt klokt. Eh, absolut, den ska ni ju bara läsa. Det är så. Ja, ja. Så att, ja. sen kommer vi till en bok jag inte riktigt kommer ihåg vad jag tyckte om. Den De kommer jag ihåg att jag tyckte om att läsa, för jag tycker den är spännande och den är mörk. Och det är ju 1984 av George Orwell. Ja. Uh, ja, men Den är väldigt, väldigt mörk berättelse. Uh, men jag tyckte den var mm. ganska lättläst, kom ihåg. Att den var inte, den var inte svår att läsa, men den är väldigt snygg. Alltså, det märks mm, att han är... Jag ja. Jag kommer inte heller helt hundra ihåg, men jag läste nog längre än dig där, för jag minns att jag fastnade lite grann i den. Ja, jag tyckte inte illa om den. Men då var jag däremot, minst det sista jag läste, då hade de en sån där möte med partiet och det slutade med nästan en orgi, hata fienden liksom. Mm. I något med eh, projektionsbild ja, av, av den stora ledaren som bara, ja. de är onda. Det var, då blev det inte för Det började ett lugnt med att han satt hemma och var lite övervakad, sen liksom drog det iväg. Ja, Nej, men den har, jag, den har jag flera gånger eh, sagt att den ska jag slutföra. Läsa igenom eller lyssna igenom. Det, jag har inte bestämt mig ännu. Så den är på min, min lista över saker som jag måste... Jo, men det ska jag också göra. Jag sätter nog hellre lite mer modernistiska dikter och Moby Dick över. Men jag ska läsa den, klart. Mm, ja. ja, då går vi därifrån mm. och långt tillbaka i tiden igen. Och ett helt annat ämne. Och ett helt annat ämne. Den är oftast... Det är Sappho, en grekisk poet. Och vi pratar om henne lite allmänt, tror jag väl, med... Mm. Så... Ja, med grekisk poet menar vi 600-talet före Kristus. Ja, vi talar inte... <laughs> inte, inte, nu, <laughs> inte... Inte nu, inte... Nu... No. Nej, nej, nej. Så att... Tiden innan Grekland var Grekland, Den var stadsstater. Så jag komma på... ihåg det här, men visst 17 var det... Hon bodde ju på Lesbos och det var ju statiskt sig på den tiden. Eller ja, och nu är det en helt annan situation där. Om man säger så. Jag ser att jag har varit så pass finurlig att om man går in och tittar på Spotify så har jag i beskrivningen lagt in den dikten. Så att uh, man kan läsa den där. Ja, okay. Just det. <gör> man Nej men det var ju... Ja. Vi hade ju ett tema där på förbjudna böcker i samband ja. med någon sån här... Uh, inte festival, men om man uppmärksammade censur världen över. Och, ja. Jag minns att du la ut texten om att vi vet inte alls hur du skulle låtit sjungit, vilket en del påstår. Du var mycket bestämd där, att det gör man inte. Nej, det, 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 det är naturligtvis... Det, det enkla svaret är att vi har givetvis ingen inspelning på den här tiden. Och vi har heller inget där kontinuerligt, vad jag har förstått det som, eh, belägg för att det här är en sång som man har sjungit i alla tider. Du vet, den, den grejen. Utan det är, finns ju lucka. Och det är det som är problemet. Det finns ju pauser där när... När, när det, saker och ting försvinner, när folk eldar ner bibliotek och har sig, du vet. Men jag om... menar, men, det finns inget, vad ska man säga, continuous-system av noteringar som vi har från medeltiden eller? Med musik menar du? No, not, ja. Nej, det fanns väl inte det. Det var väl det det inte fanns, utan det här är väl en... Det finns väl någon tonsättning som är senare, som vi baserat det på. Ja. Men nej, jag bara, jag bara säger att jag, jag misstänker att det här är lite, det kan vara lite dålig vetenskap att påstå att vi vet exakt hur det här lät när de sjöng detta. Men det var en fascinerande text, hon ja. går igenom, hon åkallar ju, eller hon i dikten då, åkallar någon, eller Afrodite, någon gudinna och försöker få tillbaka sin älskade med lite, det är nästan en magisk trollformel. Ja, och det var ganska det... lättläst faktiskt, för att vara en sån här ändå äldre grej. Det inte... Ja, det beror på översättningen såklart. men ja. det vi läste var ju i fall. Ja, nej, ja, nej det, var... det var tillgängligt, som man kan säga. Men ja. eh, då lämnar vi det tillgängliga till någonting som du och jag faktiskt, eller framförallt du beskrev som eh, lite lätt otillgänglig. Så tyckte vi om den ja, nästa. Ja, alltså, jag läste John Foss eh, ja. senaste Nobelpristagaren, han var ju <laughs> norrman. Alltså, jag vet inte. Ja, okay. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag tyckte, men jag kände liksom att jag fick aldrig grepp om texten riktigt. Nej. Nej, jag, jag kan heller inte säga att jag exakt minns vad det handlar om. Men Jag minns att jag tyckte det här var ganska tråkigt. Vad uh, handlar det om? Jag är helt glömt Nej Jag också, helt fullständigt. Det säger något om, om, om vad vi tycker om ja, alltså när det är, Nobelpris är det tydligen väldigt spridda skott, eller spridda skurar, eller vad ska vi säga? Ja, men jag, jag vet inte om vi tog upp det avsnittet, men, men Nobelpristagare vinner ju inte bara på grund av sin text, utan även för, vad ska man säga, om man har skrivit en text som är viktig i samtiden, även om den är skittråkig så kan man ändå vinna liksom. så att det finns det. Ja, jag, jag, jag känner väl inte rent språkligt att det här var någon upplevelse det är det som är, då faller det för mig lite grann. När, när berättelsen är väldigt, jag kan ju läsa en ointressant berättelse men om språket är väldigt häftigt så Ah, det var det i sig en upplevelse. men I det här fallet så kände jag ingenting. Alltså varken berättelsen eller språket. Det var väl det som var mm. problemet. Så jag är alltså förvånad när jag sitter och lyssnar. Jag tittade på några intervjuer om honom. Folk pratade om hans storhet som författare. Jag bara, jag vet inte. Jag förstår inte vad ni pratar om faktiskt. Nej. Inget ont om Jon, han är säkerligen, han ser ut att vara en väldigt sympatisk herre. Men... Ja, han har haft en ganska, jag kommer ihåg att en sån här hitta jag bara att en gång i sin ungdom så skadade han upp handen så pass illa att han nästan dog med handpulsådern typ. Ja. Men, ja. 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 I, Norge, I Norge, det är I Norge. typ det jag En afton i augusti. Jag tror det. Ja. Men då går, vi till, då går vi tillbaka till lite dystopier, science fiction-klassiker, oh ja. i form av Brave det det. New World av Aldous, Aldous Huxley. Den tyck, Nu har jag gjort läst den slutar innan jag läst klart boken. Men jag, jag, jag tyckte om hur den... För det handlar ju om att folk har... Eller grundtesen så att säga är att människor föds upp i... Icke-biologisk väg, mm, utan precis. man designar designad från början i ja. typ. Och, Beskrivningen där i början, det som jag läste, mm. det, var, det gav en väldigt bra grund för en sådär mekanisk syn på människan och gener och ja. undermänniskor. Så det var lovande. Ja, alltså, absolut. Men jag, jag, för mig blev det rent språkligt, vill jag minnas, en lite pladdrig, för pladdrig. Den kändes lite så... Det, det. Jag hade svårt ja, fast, att ja. komma in i den känslomässigt. Alltså det är mycket... De går, hela första avsnittet där är ju avsnittet. Där, Kapitlet var ju en genomgång av chefen för det här provrörsfabriken. Då gick han och pratade med mig. Jag känner du som håller på med att skapa fötter eller vad det var. Mm. så liksom pladdade de framtagen. Som jag ogillar i en text du kommer till långt senare. Mm. Så att, ja. så att du, du ger den ett kanske läsa vidare i? Ja men feelingen var bra ja. även om jag kan gå med på att den var lite långrandig. Jag skulle vilja läsa, läsa vidare i den av rent storymässiga skäl, för jag känner att det är en klassiker. Men jag var inte, inte jätteroad av den språkligt. Det, det var inte illa, men det var inte heller... Det var inte, nej, det var inte riktigt min grej. Att, nej. Ja. Men då lämnar ja. vi ålders och går till <går> väldigt annorlunda saker här nu. Och jag skrattar för att vi, vi, vi kanske visste det på förhand, men här låg vi jävlar vi mig inte fingrarna emellan med kritiken. Ja, gud, nej, det här var inte bra. Alltså det, och det är Camilla Läckbergs Häxan som vi läste. Vi tänkte vi ta en modern, inte klassiker fel ord, men hon är absolut en av våra mest storsäljande författare. Så att det känns... I deckargenre dessutom. Ja, ja i deckargenre, men alltså... Ja, jag... ja. Jag hade ju hört att både Gio och, vad heter han, den mumlinge mannen från vid eh, <laughs> Kriminal... Det är FGV. vilket ja. de hade ju fullständigt urinerat på hennes namn. Så att jag var nyfiken på... För hon är ju... Ja. Alltså hon som person vet jag inte om, men hon skriver jävlar i det, det är inget bra. Nej, det är väldigt... Jag vet inte, det, det känns klichémässigt och det är... Mm. Ja. Alltså jag sa, vill jag minnas, att det var som en AI... Jag bad en AI-text skriva en text liknande henne, det vart nästan bättre. Det, är typ så. det står fast. Just det, gymnasialt, så var min känsla när jag läste. Mm, alltså, mm. Det, det är liksom, allting är dugligt, det är inte så att hon skriver mm. fel, men det är, det är, det, dugligt är väl inte riktigt känslan man vill Nej, ha Nej liksom, läsa så Jag går så. upp, min man står vid disken, jag ger honom en kram och går till kontoret. Till Dugligt är det är sånt man känner helt okej när man läser Marie Curie eller någonting sådär. För då, då handlar det ju mer om, vad är, alltså det, det är ju inte själva litterära upplevelsen som är det stora. Nej. I det här fallet, nej. Det här ska vara en litterär upplevelse. Det här kan inte bara vara en, en plågsam grej för henne att ta sig igenom i jakten på vad som är hennes poäng, nämligen att få ut en berättelse som hon bara vill ha sagt för att hon vill tjäna pengar. Alltså jag vet inte, det här... Nej. Jag, jag förstår mig inte på, varför vill man skriva det här? För det, det, det är bara en, en av miljarder... <laughs> deckar om ett mord och så någon... Alltså det finns ju ingenting i det som är... Jag minns, jag minns grundhistorien att det var en mord och så kom någon tillbaka som hade mördat eller hållit på att mörda eller var inblandad i mord förr. Ja. Som, hade blivit, som hade blivit en modell eller fotostjärna. Jag, typ, jag kommer inte ihåg, detaljerna är inte tråkiga men något sånt. Nej. Vi får Den vi... förlorade dottern återkommer och är allmänt ogillad liksom. Typ så. Ja. Jag tror vi får ge oss på fler däckar bara för kanske att uh, ha någon referensramar. Uh, mm, ja, jag kanske skulle... inte gillar däckar överhuvudtaget du och jag, jag. vet inte hur det är där. Ja, vi har ju Sherlock Holmes och det gata krysset. Ja. Jag tror vi måste ta någon sån här liten klassiker och jämföra med. Och kanske någon annan modernare. Alltså, uh, jag, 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 jag... tänker jag på John le Carré. Någon sån, sån här som ändå rankas som lite, du vet. Mm. Ja, jag tror vi skulle kunna gilla, vad heter det, de här hårdkokta Sam Spade-böckerna. Ja, ja oh, just det. Men då lämnar vi väldigt snabbt Camilla bakom mm. oss springandes iväg. Vi springer i full fart därifrån känner jag. Och så går vi till mm. andra, sidan. Mm. andra sidan havet till James Fenimore Coopers. Återigen på den här amerikanska litter litteraturkanonens topp 10-lista. Den sista mohikanen. Återigen menar jag, för att vi har en annan bok som var det innan och det är ju Uh, Moby Dick ligger ju på en sån här topp 10. Ja, ja. Herregud, herregud. Och jag för mig att det gör även Hemingway. Sen, uh, jag för mig också den brukar nämnas där. Jag är inte helt säker. Men ja, det är ju en ja. klassiker. Uh, Och är vi här nu? 200 år är, uh, gammal dock. Jag, jag försöker komma ihåg vad jag tyckte. Jag minns bilder ifrån, men jag minns inte vad jag tyckte om faktiskt. Jag vill minnas att jag inte alls tyckte om det här. Att det här är för mig samma upplevelse som när man läser... Uh, vad ska man säga, upplysningstidens äh, verk. Alltså den är väldigt mm. så klämkäck, folk bara förklarar hur allting är och att det... Se här, nu, öpp nu slår vi upp en hydda här och så, du vet det är väldigt så bla bla bla. bla. Jag kan mm. inte med det här, det, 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 jag vet inte var, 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 varför folk inte kan uttrycka sig liksom på ett sätt som känns realistiskt på den här tiden. Men det, ja. Jo men jag, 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 har, jag har en... Om minnen har en smak eller vibb så har den samma smak och vibb minnet av boken som en dokumentär av ett läger på den gamla västentiden. Typ. Det är allt jag minns just nu. Jag kommer ja, inte ihåg om jag tyckte om texten. Inte. Ja, precis. Ja, det är väl en sån här en, eh, journalfilm från 40-talet, går lite jag fort. Typ så. Ja, eh, lite ja de, de, de bryter upp i något läger och det är någon kvinna som får rida skandalöst på en man eller något. Jag minns inte. Så, ja. Nej, det här var ingen litter, litterär upplevelse alls. Ja, det här är återigen en sån här saker som, vissa saker gör sig väldigt bra att filmatiseras. Där, ja, då ja. kan man bara, bara slänga på soptippen allt som är gammalt mm. och så fokuserar man på vad som kan bli en ganska bra grundberättelse. En ganska spännande grundberättelse istället. Ja. Så att, ja, nej, men vi lämnar, vi lämnar denna klassiker bakom oss. Den och stiger in... upp i rymden, Ja. jag säga. Stiger eller det gör vi ju egentligen inte, vi är faktiskt på jorden. Nu spelas helt och hållet på jorden. Ja, ja. Men, ja. Det jo, ju, ja, för... ja det, det finns en Den scen i... i början där det är någonting man får, tror jag. Ja, de berättar ju om hur man ser konstiga saker på Mars som visar men man vara ser, Ja, man ser, det. men vi befinner oss på jorden. Det var det ja, som jag på. Är vi. Ja, <laughs> vi är kvar på jorden. <laughs> det är sant. Det är sant. Och H.G. Wells, ja, men det här var väl ganska schysst, vill jag minnas. Det är ganska... Det är inte kanske någon vettestor sp språklig upplevelse, men jag vill minnas att det är en ganska häftig... Jag är ju lite fan av, av science fiction, så att jag mm -hmm. är inte mm -hmm. helt objektiv alltid. <laughs> lite. <laughs> Dock, lite. Lite så här, Smått förtjust. För och så jag, jag gillar jag ju väldigt mycket H.G. Wells som person. Han är väldigt sympatisk. Ja, han var en förespråkare ja. för vetenskap och pacifist och han, kvinnors rättigheter och så vidare. Så han var ju en väldigt, väldigt trevlig herre, får man säga, på alla sätt och vis. Ja, jag kan måla upp texten. Det var väl här bildskriven, ja. typ en ganska standard-marsianerna. De, de kom inte fram lite när vi läste, men de började komma fram. Ja. Och så liksom... Jag har ju läst den en gång i, hela, i en helhet, och jag har mm. även läst den efterföljande in, eller officiella efterföljaren, eh, som jag tappar namnet på nu, som heter... Eh, mm. the, the Destruction of Mankind, heter den. Eller någonting sånt. Det är ja. Ja, någonting som, som skriven av då min, eh, favorit, en av mina favoriter, Stephen Baxter. Den är ju skriven i samma stil. Och den är, precis som den här så är den en väldigt mörk berättelse. Alltså, det är, mm. det, det är en jättemörka berättelser. Så att, jag gillar det. <laughs> ja, men då lämnar vi... Ja. Då lämnar vi... Den trevliga H.G. Wells och hamnar hos Anne Frank. Och då blir det så att säga mindre trevligt. Ja, det var det. Men det var en mm. väldigt, tyckte jag, det var en väldigt engagerande berättelse. Vi tog ju sig igenom hela, vill jag minnas. Ja, vi läste ju det. Den, man bör ju veta att när den först gavs ut av hennes eh, far som överlevde kriget, dagboken, så censurerade han vissa, låt oss säga, tankar som tonåriga flickor kan ha ja. i, i skuggan av livet. Ja, precis. Vi läste den ocensurerade varianten och det var väl, alltså, om man tänker på, det var mycket ren och fasansfull upplevelse samtidigt, med tanke på omständigheterna. Men hon skriver ju verkligen som en ung kvinna också. Jaja. Så att man får ju... Det blir en väldigt kontrast där mellan vad hon skriver och vad som pågår på källaren där hon sitter och gömmer sig under nazisterna. Så att det var en... Ja, jag gillar att hon, man märker att hon är en vanlig tonåring med tonårstankar. Det är mm. ingenting mer än så. Och det tycker det är jättebra. Alltså, på det viset. Så jag fattar att det här är... Det är klart, det här är en viktig bok. Därför att den... Ibland blir det ju så här när man pratar om någonting, eller istället för... för Säga, med någon, så blir det ju väldigt eh, abstrakt. Och i dagens läge med mycket antisemitism och sådana saker så är det ju rätt så viktigt att folk eh, eh, som själva är en del av mm. det hela får uttrycka sig. Ja, blir människor. Så ja, den, den, den ska man läsa. Eller ha läst eller någonting. Känner jag. Ja, och man får ju, man får ju, man förbereda sig för att man hamnar med i ett en tillstånd. Det bör man göra också med tanke på ja. ämnet. Ja. Sen hade vi, efter denna så hade vi en... en, en specialavsnitt. Helt enkelt. Där vi pratade om vad vi sysslar med. Vi kom på det efter ett tag. Oj, vi kanske ska prata om vad sjutton vi håller på med. Uh, Jag minns ingenting av avsnittet. Nej, vi hjälpa. lämnar det där hem. Det var bara ett specialavsnitt <laughs> där vi pratade om, um, om, om syftet med, med podden. Ja, Och han, så bra. hamnar vi hos James Clavells Shogun. Yes. Ja. Det var ju en, tyckte jag, om jag får inleda en positiv upplevelse rent läsmässigt, att jag tyckte att det var ganska välskrivet och det kändes som en väldigt episk berättelse direkt när man började läsa den, tänkte jag faktiskt. Mm. Tror jag tyckte det också. Jag har för att du också jag har svagt med att du faktiskt också uppskattade den riktigt mycket. Alltså tittarna får, läsarna får ursäkta mig, jag kanske motsäger mig själv, jag kommer inte ihåg riktigt allt vad jag tyckte, men jag har mig att jag tyckte om det. Ja, lyssnarna får lita på mig när jag säger, jo, min kollega tyckte om detta faktiskt. Och det var Jo, men jag minns att jag skulle läsa hela, och sen har jag inte gjort det för att är 500 tusen sidor lång. Det är en tegelsten, det får man säga. Men det ska en sån här sak vara. Det här är tegelstens... Berättelsen. Jo, men den är ju väldigt romant inte romantisk, den är väldigt historiskt baserad. Mm. Man får ju gå igenom liksom, här är den här samurajen med häst och så blev det sådär liksom. Och, så ja. och, så och, så och filmatiserad då två gånger som tv-serier, där jag, jag tror vi pratar en hel del om det också. Och nu har jag ju sett den här nya tv-serien och kan jämföra med den gamla. Och kan konstatera att den nya tv-serien är väldigt snygg. Men jag föredrar ja. fortfarande den gamla. Och det gör jag inte bara av nostalgiska skäl, men jag tycker att den är mer den gamla tv-serien. Eh... Ja, den, den var väldigt engagerande på ett bättre sätt. Den hade liksom bättre karaktärer. Skådespelarna var mer, du vet, engagerande på något vis. Jag vet att vad den framförallt hade? Nej. Just det! Den hade Rickard de Rick Chamberlain för bäverlögn. Vår bäste vän. Ja, vår husgud. Vår, vår eh, beskyddare han, han kom förbi den. med han kom förbi med te och kakor i morse, men han vill inte stanna kvar. Nej, nej. Han är, han väldigt, ödmjuk. På sin ostret, han är väldigt ödmjuk, så. Så Han han, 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 han slipper gärna stå i rampljuset nu för tiden. Ja, nej, han skulle leverera ost till fattiga pensionärer i Blästa. vill jag minnas. Han är en så god är det. människa också. Så är det. Så. Ja, ja, men vi lämnar nej, men den här. Ja. Den här kommer jag absolut Jag fick ju lust att se tv-serien i vart fall. Det ska du göra. Du ska börja first, med den gamla tv-serien. Alltså, för den är faktiskt... Äh, alltså, den har så bra skådisar. Men den nya är inget fel på. Den nya är väldigt, väldigt snygg. Men den nya är också... Jag vet inte, det är någonting med den som gör att den känns lite mer modernt Hollywood än följeboken så att säga. Jag vet inte. Jo, ja. Jo. Ja, ja, ja. Stod samma, vi ska inte gå in på det. Men vi går vidare till en, en idiot, helt enkelt. Mm. Idioten av Fjodor Dostojevskij. Den tyckte du var väldigt pladdrig, jag kan ja. ha med. Den tyckte jag inte om. Fast, jag hade, en sak ska jag säga, jag läste ju lite vidare och det är, de säger att i ryska böcker så har alla 50 namn, bestämt, det stämde inte riktigt. Men det var ändå svårt att hänga med på den diskussionen trots att det fanns ganska tydliga tecken ja. på som pratade. Det känns som att i tågvagnen där i första avsnittet. <här> äh, det är bara det, som det, man ser, det är, som, det är <här> Nej, jag försöker hitta orden. Det är som att sitta på en i ett tågvagn, kanske några säten bort, och lyssna på en konversation man inte vet vad den handlar om. Ja. Ungefär så upplevde jag. En väldigt, och, väldigt ointressant konversation, därtill. Så kände jag. Ja, det var ju välskrivet, åtminstone i svensk översättning. Ja. Eller det men, men det var liksom... Det händer ingenting. Nej. Efter, efter tågvagnen så går han en väg till den sån här första han känner. Och så flyttar de där och pratar lite och så pratar de lite Jag, jag, jag vet inte om jag kommer läsa klart den Jag orkar nej, inte Nej, den här kommer jag jag, kommer, jag skulle vilja läsa mer av de här mm. eh, Vi måste ge oss på fler sådana här ryska eh, Legender, det känner jag Men det mm. är just den här Svar nej, den här kommer jag inte In, <laughs> Nett. Net. Så att, Men net. ja, då går vi vidare mot vad som var vår första eh, Avsticka med en film helt enkelt mm. oh. Lawrence av Arabien du hade ju sett den här två och en halv tusen Nej, tre, tre år långa filmen. Tre timmar och 40 minuter till och med. Alltså. Ja, men alltså, det är seriöst, det är en paus mitt i, ja. uttryckligen. Gå och vila är det, för ni har det fan spelat länge. Men alltså den var ju episk. Jag blev imponerad som fan av... Du hade ju sett den förut, ja. men... Alltså... Det, det är, på något vis är det motsatsen till idioten. För det lyckas, lång, det lyckas bli långdraget och många scener som kanske inte behövs. Men det funkar ja. liksom på något vis. Allt är bara episkt och välgjort. Alltså den är ju, det har du ju en paus på mitten. Men jag måste säga det att mm. om, du, om man känner så här, nej jag orkar inte se så här långa saker. Nej men vet du vad, se åtminstone första halvan. För det är första halvan mm. som är det snyggaste. Andra halvan är mer om sen, re, re, revolt och revolutionen och... och det är mycket de sitter och pratar inne i staden och sitter i någon grotta. vet jag, Det är fortfarande väldigt snyggt, men de första, mm. det är de första halvan som har alla de här svepande ökenlandskapen där han rider på kamel och det är... Du vet, man får se, rider in i det här jo. lägret Herregl. där Herregl. alla Herregl. människor sitter. Då tänker man, oj, så där kan man väl göra också idag med Lord of the Rings så att man har en massa datoreffekter. Ja, Men precis. på den här tiden var det inte datoreffekter, det var riktiga människor på hästar som hade byggt upp ett tältläger där. Vilket är otroligt Ja, typ lämande. alla beduiner kunde få tag ja, på det. De samlar in alla stackar som bodde på Arabiska halvön. Nu ska ni vara med i en film. Ungefär så känns det. Ja. Nej, det, det, här var, det här var för mig... Alltså det här är visuellt en av de absolut snyggaste filmer som gjorts. Fortfarande, än idag. Den är kanske inte... Den, men tempomässigt så, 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 så saknar den kanske lite grann grej, just att den är så lång. Så att, men jag tycker man ändå bara har läst, eller läst, sett sista biten. För då, ja, då ja. får man ju reda, man ju reda lite på varför... Den verkliga Lawrence of the kände sig lite... Vad ska man säga? Disillusionerad efter ja, kriget. Precis. Ja, men... Ja. Då, eh, vi vi, vi, jag tänker att vi lämnar den. Vi springer raskt vidare till eh, en ny science fiction dystopi. Eh, Fahrenheit ja. 451 av Ray Bradbury. Den älskar jag. Den var välskriven. Ja. Den fick verkligen fram temat med censur. Det var liksom minimalt. Det gick undan på något vis. Texten. Ja. Nej, men den, jag, på vis. jag läste inte heller klart då, men den, men den ligger också på min. Den här vill jag faktiskt... Eh, den har jag missat att läsa innan, trots att jag är en science fiction-nörd. Men den vill jag absolut... Och så slutar det på en ganska bra cliffhanger där, där vi ska inte avslöja för mycket, men låt oss säga att eh, huvudpersonerna befinner sig i ett prekärt läge som man blir lockad att läsa mer om. Ja, ja. Ja, mm. nej men eh, ingenting, eh, vad heter det, säga om det än, mer än att eh, mm. den, eh, den bör ni läsa, den tror vi, den gillar ni, lite mer sådär modernare touch på och ting, så gillar ni nog den. Faktiskt. Och gillar ni teman som censur och yttrandefrihet? Eh, <laughs> ja, absolut. Gillar det, ni liksom... censur? Som ska... <laughs> ja. <laughs> ja, ja, man bör väl veta vad fienden säger. Så att <laughs> Jaha, den då går man... vi till filmens värde igen. Åh oh, herregud, till... alltså bilden du har varit här. Ja. Gud, jag minns så väl. Han påminner ja. faktiskt lite grann om apkungen. Du vet den kinesiska mytologiska... Ja, ja, herregud. Eh, det är prästen som står och, och Vad heter det? helgar, eh, välsignar eh, på Potemkin. Nej, han står och uppmanar... Över, han, de gör ju uppror på pansarkryssaren, det händer ju verkligen. Ja. Men i filmen i varje fall så gör ju på Temkinsk, det här är strax före Sovjetunionen, början av... Ja, det är revolutionen, fallet. det är ju det, i närheten Precis, av... Precis, slutet av Ryssland ja. och början av Sovjet. Jo. Och då gör uppror då på båten för att de har ja, olika hör. Och då står han där, riktigt nära, överdriven propagandisk, för det propagandafilm. Ja. Som liksom, här, i mitt namn, så ja. värsta jävla, alltså det mest stereotypiska, hemsk karl i svartvitt bild du kan tänka dig. Helt fantastiskt. Ja, nej, alltså han, och, och, och kan jag säga, han ser verkligen ut som eh, Apkungen, den kinesiska eh, gestalten. Ja, eller Asputin om man hade tänt eld på Och anledningen till att vi valde den här är ju för att det här är en av de första filmerna eh, som ur, har en sån här artistisk ådra. Den är väldigt snygg, trots att det är en oh. gammal stumfilm. Den är väldigt visuellt snygg. Det var mycket därför jag ville välja ja, den. Ja, därför visst. att jag kände att det här är en sån här klassiker som jättemånga filmer som kommer efteråt eh, inspireras av. Där är ju den här scenen i, i, i trappan i Odessa. Mm. Som är barnvagn. Som, barnvagn och sådana som har använts i andra filmer och så vidare. Så att en visuell upplevelse faktiskt. är den. Så mm. att, ja. Men då går vi vidare till John Steinbeck, Vredens druvor. The... Ja, den var minimalistisk och bister, ja, så att... var snyggt, Alltså Jag känner fortfarande smaken av den ödelagda jorden och de dåliga skördarna. Ja. Herregud. Det här är ju Pulitzer-vinnande roman. Uh... Ja, men alltså vill, man, vill man uppleva svält utan att, utan att inte äta något, så läs första kapitlet. Det här var jättebra, alltså vill jag minnas det. Jag och att jag, jag kände direkt, det här vill jag läsa vidare i, men så har jag inte gjort det. Men Jajaja, den jag inte min, det. den ligger på min, att måste läsa lista. Mm, jag ska ta och beställa den efter nu när jag blir klar med valen ut i havet. Ja, valen i havet. Ja, men då vi lämna ja. den och, och så går vi vidare till en film igen, en noir-film, en av de första mm. stora noir-klassikerna, eh, Riddarfalken den från blev, Den blev jag lite besviken på. Den ja, var liksom, Vad ska man säga? Rörig i, te, i, i jag var, jag hängde inte med vad som hände alla gånger. I efterhand förstår jag vad som hände, men det var liksom... Ja. Det känns som ett, en samling avsnitt av 50-tals hårdkokta serier som blev en film, fast det skulle kanske inte ha blivit lite så. Och jag tycker att det... Jag tycker ju att de här gangstergrejerna från den här tiden är ju så fåniga. Jag har så svårt för dem. Jag har så svårt för de här män som ska prata väldigt snabbt och argt på varandra. Och så står de och så har en pistol sí. som, som, som de pra, siktar på varann. och Den ska de helst sikta med så långt ner man bara kan. Ja, ja, eh, in i, helst i en ficka också. Så att det ser extra fånigt ut. Jag menar, en, en, en handikappad säl skulle kunna överfalla en sån här man och ta sig från den här situationen <laughs> när du blir rånad eller äh, stoppad av en man. Det är ju inte så att de är ett dugg hotfulla på riktigt. Det är ju inte läskigt alls liksom. Men det, det, det framställs som att det är när det är actionscener i de här filmerna där någon hoppar på någon annan så känner man Åh nej, han står med en stol och han pekar. Jag blir ja, bara, så, ja, men... jag, bara jag, jag sitter och garvar när jag ser det. Ja, det Slagsmålen var ju likadant. Det ja, var ja. ju det som han... Man, man delar ut en riktig manlig hörring och så ramlar det vänt inte med något guld direkt. Liksom. Ja, ja. Nej, nej, det här, det här är bara fruktansvärt. Och så ska det överfilas kvinnor minst en gång. i ja, ja, visst. Liksom, visst har den en del snygga scener i sig, det har den. Alltså, du vet, man inser det här och sånt som är lite snygga, svartvita och sånt. Mm. Men inte, inte alls tillräckligt. Jag känner att den kunde ha vridit upp det där. Den här, om vi har en 10-gradig skala med noir, så är detta eh, noir 4. Jag känner att det kunde ha vridit upp det här så mycket. Ja, mycket. det var ju lite hårdkokt ibland. Han, den vår hu huvud... Eh, vad heter han? Eh, det, det, han var ju ganska hård och låg med sina klienter och förrådde <laughs> deras men Sköt allt han... Ja. Om du ens tittar snett på så fick du en hullring utav så, Det var hårdkokt var det spelades, eh, han spelade då Sam Spade. Som är en sån här så, dagar, Han lägger ju inte fingrarna kors med, med högerkroken <laughs> om man säger så. så. <laughs> ja, nej, det, inte min kopp te, Men det känns bra att ha sett den. Jag hade inte gjort det innan faktiskt. Så att, nej. Ja, ska vi gå vidare ja. till det vi. en julsaga? Mm. Uh, nu är det, det faller snön snart så det passar väl bra. Eh, Nej, jag tror det kommer vara 30 grader i november. Det, just nu känns det faktiskt onekligen så. Det är höst enligt vissa kalendrar. Jag vet inte om jag håller med. Mm -hmm. mm -hmm. det jag är... tror, de pratar ju om att allting ska smälta. Jag tror inte det blir någon vinter i år. Det är lite för ja, eller, så bara, eller så blir det världens du vet, riktig sån köldsmocka som bara faller in lagom till jul. Eller något sånt där. Nej, du menar att det blir obalansen skjutsom till den mörka ja, det sidan? Det brukar vara så. Det är inte så att klimat är något enkelt, utan vet, när, det blir, när någonting smälter så kan det plötsligt bli väldigt, väldigt mycket kallare på grund av att det kyler ner annat. När det kommer ut i havet så att säga. Du vet, is som smälter, som kyler ett hav, så stannar vindströmmarna upp och så plötsligt blir det kallare och så vidare. Ja, vi, får se. Ja. vi får se om det blir... Ja, vi får se. Men, jag har Just, med, men huvud, vad tyck, det här minns jag inte vad jag tyckte om denna. Mm, jag vill minnas att den var ganska, vad ska man säga, suggestiv åt det här mm. lite romantiska, inte på Lovecraft direkt, men Nej. på gränsen till. Jag tycker om sånt, så jag, jag gillar stämningen. Ja. Ja, att den var jag... ganska grafisk på den. På... Ja. Rättvis. Ja. Plus att man fick insikter lite äldre tider, för jag minns till exempel att han satt där och han åt en sån här, inte groul, men soppa gjord på kött. Inte köttsoppa, utan bara vatten som har varit <laughs> kött man, man fick i tiden. Ja, det var populärt en det var tydligen inte oh, ja, det. Det, var en, det är inte så idealistiskt som man får liksom, intrycket av right. Disney-filmer, utan det är ganska bistert. Och, yeah. uh, spö när spöket kommer upp börjar visa visa andra spöken med kedjor. Det är liksom det. väldigt sådär... Uh, den kristne Scrooge. guden bestraffar girighet. Ja, verkligen. Vet, precis som Det är väldigt på den punkten, får man säga. Det är, det är verkligen. Ja. Men jag, jag kommer inte ihåg lite här upplevelsen. Jag kan inte säga någonting om den faktiskt. Jag bara lämnade mm. mm. Ja, det, det känns som att det är gräns att du skulle tycka om språket också. Ja, nej, jag, jag har ett svagt minne av att det här, var, det här var inte fruktansvärt. Men jag tyckte heller inte det om det. Så att det, var, det var någon sån grej, tror jag. Ja. Ja, vi, vi lämnar ja, äh, Dick Ja, så går vi vidare till en helt annan julsaga. Ja, julsak. en annan julgrej som <laughs> vi slängde in mitt i alltihopa. Vi tänkte, här ska vi ha en julfilm med, för det är ju jul. Oh ja, oh ja. Så då mm -hmm. tog vi en julfilm. väldigt fin liten julfilm som heter Bad ja, ja, ja. Santa. Oh ja, finstämd. Finstämd. Handlar ja, om Han uppfostrar barn och slår om livet ifrån... En, ja, ja. En, vad alltså, man ska tittar ni på den här så kommer, kommer ögonen börja tindra direkt. Så är det. det... Jag tycker inte du säger mer så, utan det här är helt enkelt en... Det är en mycket fin saga om en... Något, eh, vad ska man säga, man som har gått snett i livet men lär sig ja, ta ansvar så Den är. vackra berättelsen när det vänds om liksom. Så att, eh, mm. ja, men då lämnar vi den till, och mm. så går vi in på eh, Snabbt in i januari månad och eh, hälsa på, eh, vad heter hon nu? Jag Virginia Woolf jag heter hon nu såklart. Yes, just. Ja, just det. Och det här minns jag som att min känsla var när jag läste detta var oj, jag känner att hon här är väldigt smart den här människan och att jag, mm -hmm. jag hänger mm. inte riktigt alltid med. Eh, va, jag vet, ta en stund innan jag hänger med vad hon menar. Liksom. Den känslan på ett ganska coolt sätt. Med, med henne. Det jag minns, för hon skrev ju den här boken som någon slags kommentar till ja, kvinnors utbildning, skit här för mig. Mm, just det. Och det märker man i texten, att hon, hon skriver om att... Uh, den ju lite kring att kvinnor fick inte komma in i ett visst bibliotek och så går de till en annan skola, en av de första kvinnliga, kvinnligt uh, orienterade skolorna, kan man säga. Ja. Den är kanske inte jättespännande, men man, man känner sig som... Uh, vad ska man säga? Man hamnar liksom i kampen för... Jämlikhet. Ja, ja. Den är inte moraliserande Och som på ett du... jobbigt sätt, utan det är väldigt bra. Det här är bra. Liksom. Det var smart som du säger, men hon skriver inte som en idiot på de här. Nej, det märks att det här var en väldigt eh, smart kvinna, Virginia Woolf. Det sägs ju när hon ha varit. Plus att, vi eh, vet, plågad. <laughs> som många andra in intellektuella genier. Att, ja, det finns Jag kommer inte på någon som inte varit var plågad direkt. Einstein måligen, men han... Ja. han, han jo, men nu, i, pratar de, nu pratar jag om de rent så här kulturellt intellektuella. Jo, men de, då kommer man vara plågad. med ja, det som är... Det hör jag, till. Tyvärr. Det hör till och var, ja, det att, ja men Det här, det här var bra, mina, mina så Jag vill läsa mer av Virginia Woolf. Så, vill jag, så var det min känsla, kommer jag ihåg. Det är kanske inte det det här var jag det, tyckte så också. Ja, mm. Jag är väldigt sugen på en del av hennes andra, eh, andra klassiker. Så att, ja. Vi lämnar den vidare här och går vidare till en film igen, en 70-talsfilm som jag valde för jag tänkte nu ska jag få dig att se vad jag tycker är min favoritera av filmer, nämligen 70-talet helt enkelt. Så nu ska och dessutom se. en film som jag hade bara sett brottstycken av ja. nu, det var fan värre i verkligheten. Alla har ju sett den här banjuscenen där det sitter en ung man som har saknat lite gener. Det är härifrån den här kommer och ja. det, blir, det blir precis lika mycket helbilder som man tänker sig, fast väldigt snyggt. Ja, ja, alltså jag tycker det är en extremt snygg film, extremt välspelad, den är spännande. Den är, det är den, och, faktiskt. Minimalistiskt spännande. Minimalist är spännande ja. Det är ingen storskalig berättelse alls, utan det, och sen gillar jag ju det här, känslan av att det här är faktiskt, många av de här personerna de har med i filmen är ju riktiga människor som bor i, i området och sånt där. Mm, uh, mm. Och blandat ihop snyggt och med naturligtvis professionella skådespelare Och den känslan är... Äh, jag gillar den riktigt mycket. Det är, så här skulle man inte göra like film idag. Mm. <laughs> nej, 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 Speciellt inte... låt som en gris -scen. Nej, Men den är ju skulle... väldigt brutal. <clears throat> den är speciell. Ja. Så att... Jag vet att den här filmen blev ju lite, så här, lite hatad i trakten när den kom. För det, det var ju inte bästa PR för... <laughs> Appalachia nej, alltså, så att mång... säga. <laughs> ja, alltså... Jag hade ju sinnebilder i huvudet. Mycket, mycket av det jag tänker om liksom... Outbacks kommer ju från Innan den sett filmen så att jag absolut. Den här ingen. har präglat verkligen stereotypen. Det har det den. Gjort. Shit, shit, shit. Men ingen rök utan eld, skulle jag nog säga. Det är lite grann så. Jag nej. tror det finns lite sådana här miljöer där. <laughs> nu ska vi inte göra oss ovän med hela palatschen. Nej, nej. Såna här miljöer. Ja, så är det Nä, miljöer jag. Det finns nog i Stockholm också och så vidare. Ja, ja, ja Då går vi vidare till specialavsnitt, tema. Vi tittade på ämnet spiritualism. Jag tror, här vill jag minnas att du blev inte direkt fascinerad av ämnet. Nej, det här är för mig... Det här är, varför, varför ägnar man tid åt sånt här, känner jag, som människa? Jag tycker om att forska i äldre tiders... Jag har ju till och med börjat studera tidig kristendom och de olika... Så att jag är lite konstig där, men... Jag dyker gärna i vad folk trodde och inte trodde inte. Men jag blev lite besviken på en själv, för jag hade lätt kunnat prata i flera timmar till. Men ja. det var... Jag vill det här, du det här låg... under the weather den dagen, jag tror det kanske var därför. Vi har något saker om nog... att du faktiskt var det den dagen. Så att det kan det, det är möjliga, kanske jag var. Ja. Ja, Men det finns, det. Alltså, jag tittar på, man, man kan verkligen spendera åratal med att titta på tidig, alltså kristendomens uh, revolution i USA ja. och spiritualismen och all, allt det där som leder fram och tillbaka till USA och New England. För mig är det spännande, men ja, det, det är ja, inte men... ett ämne som man, man bör väl välja rätt samtalspartner om man ska prata om det. Här, <laughs> ja, det eller, eller så, eller så det är det inte så att jag inte tycker att ämnet är intressant. Vad jag, tyck, vad jag inte Nej. tycker om är att inte analysera det kritiskt. Jag vill analysera det rent kritiskt bara, för jag ser, det som, mm. jag ser det som dumheter. Så därför vill jag liksom inte bara lyssna på vad de dumma säger, utan jag vill också säga till de dumma, hör du, det här är väl inte okej va? Men där skyddar vi oss åt. Jag, jag kan mycket väl sjunka in i deras konstiga världsbild och bara liksom rida längs resan. Lider längs floden? Ja, floden som leder till helgberg, där gör ingen gud. Och sånt. Ja. Eller till en människa som säger ”Scream like a pig, boy”. För det är ju sådana trakter, mycket sånt här. <laughs> det ska vi se. Mycket sånt här finns i sådana trakter. Ja, fast Spiritualismen har ju spridits över hela världen, ja. så det ska vi inte vara ogina tycker jag. Nej, nej. Men då vi, vi lämnar temaavsnittet och går ja. in i, uh, vi, just det, en annan modern författare. Uh, farbror Stephen King. Jag har för mig att jag tyckte den var lite tjatig. Ja, jag tyckte den det var en ganska enkel och det var en kort novell som heter Smultronvår på svenska. Mm. Uh, Strawberry yes. Spring. Um, från 1968, men lite, det är ett av hans första men, verk helt enkelt. Med en liten twist i slutet, där, så man nästan som komma. Ja, absolut. Den är inte så, men jag tyckte, jag är ju väldigt glad i short stories. Jag tycker att det är, alltså, jag är lite grann så här, antingen skriver man väldigt kort och får till det väldigt snyggt ja. och har i en kort berättelse, eller så ska du skriva en episk megahoman. Allting där mittemellan är lite sådär, det, det, det är lite, ja, det kan bli fel. <laughs> liksom. Det är kanske är därför du inte gillar romantikerna, för de skriver ju lite, lite mittemellan ja. där, fast det är mycket de, de det är mycket förlor. språk med en liten roman. Ja. Nej, men det här tyckte jag var en, en ganska cool, för mig, och så helt ny berättelse som jag aldrig sett uh, han pr prata om. Det pratas ju alltid om hans, uh, är det Carrie? Som brukar prata om den första boken av honom, vill jag minnas. Men det är ju okay, det är ja. hans första riktiga roman. Det här är, han, det här är, en, är en short story då, som kom lite tidigare. Så att, uh, det är en tidig, tidig Stephen King. Uh, om man vill så. Den finns som ljudbok på nätet, Strawberry Spring. Så att, uh, mm. ja. Jaha, då lämnar vi så går vi vidare med lite mer skräck. Eller ja, det blir det ju. Eh. Ja, det här är en The Fall of the House of Fasher. Hus, ja. husets, husets, husets fall av Poe. Ja, precis. Den ja. där var vi väldigt delade. Jag tycker om det är romantiska och spöklika. Och ja. jag, jag ser skuggan av min ångest i bok, bokhyllan. En korp liksom. Du hatar ja, det fullständigt. Ja, det här är nog en sån grej. Jag tror det var nog där här vi skilde oss mest åt. Eh rent upplevelsemässigt. Jag är inte... Sån här, sånt här typ av texter, den här typen av stil som han har, den kan jag acceptera i romaner. Eller, ja. nej, förlåt. Bla, bla, bla. Det kan jag acceptera i kortform. Dikter och kort. Ja, ja. eh, jag har väldigt svårt för att läsa sånt här i större form. Jag känner bara att, eh, hjälp mig. Jag, jag vill härifrån, känner jag. Ja, jag fattar. Jag fattar. Eh, det, det är inte alls min grej. Så att, nej. Eh, jag kan inte njuta av det, för det är för långt. Ja. Nej, du sa någonting om att det var en vägg av text och du bara mm. gick och la det liksom tips ja, ja, jag vet, jag läste, jag, jag har ingen aning vad som hände. Det var lite som, det, Jag fick samma känsla som jag fick av gilgamesh med Att jag, jag vet verkligen inte vad som händer nu. För mig var det tvärtom. Jag, bara, jag, ja. jag har ju alltid läst här, Lovecraft och, på vår och ja. jag, jag, tyck, jag tyckte det bara var en härlig resa. Lite äldre språk och ja. spöken och jag vet, allt det oh, Jag har inte den ingångsporten i mig, känner jag. Ta emot sånt. Så att... Nej. Men mm. det, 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 så den, den fick vi olika betyg på, får man säga. Mm, mm. Men då ger vi oss till vidare ut i Pulp, oh, pulp Science Fiction-genren. Alltså, tänkte... Som är kopplat till Paul lite för de skrev ju, åtminstone de är lite senare författaren Lovecraft skrev ju sådana här. I, i, om det här hade, var, hade varit en text så hade Lovecraft kunnat skriva den. Ja. Eller varit med. Ja, absolut. Alltså, det är ju den här eran, 50-talet, där det gjordes en miljard eh, filmer om aliens mm. som kommer till jorden på olika sätt. Och, eh, den här, vad den här, speciellt med den här filmen vill jag minnas var att det var i stop motion i den som var väldigt avancerad för sin tid. Eh, ja, det var ju du som intresserade mig till, vad heter han, Ray någonting, eller? Just det, eh, tappar jag namn på honom. Hill, Milhouse, vad heter han? Milhouse, ah. och Mil ja, precis ja. Harryhausen. Ja, Harryhausen. han är ju... Han är ju stoppmarschens okrönte, det är krämte gud. Ja, han är precis, det är han som uppfann det i princip, rent och säga kan man säga. Eh, just det, det var därför, och, den, och på den punkten var det en väldigt cool upplevelse. Och sen så, men den var, det, det är mycket det här, man jagar en rymdval som härjar på jorden och du vet det är mm. män men som men som är resoluta kvinnor som skriker och svimmar. Det är mycket sånt i den. Ja, alltså allting är väldigt amerikanskt, ja. ohyggligt amerikanskt. Fast den spelades i Italien. Det, det var det enda udda, ja. Den var faktiskt spelad en hel del eh, utom så att säga för amerikanerna. Jag vet, jag, vet, jag vet inte om de var inspelade där, men det var i vart fall där den. Jo, men det, oh, var det var den. Så jag får med att vi kommenterar det här. Det känns det inte lite grann som att de valde att spela in den i Italien för att de ville ha en anledning att få lov att åka hela gänget på semester. Ja, i just det. Så var det. Svårt, ja. Det är den känslan man har lite grann att. Så var det väl också i verkligheten? Ja. För mig. ja. <laughs> 20, mile, 20 million miles to earth, hade den det besvärliga namnet. Mm. ingen kring en där som ja. är argsynt. Jag, jag vet för inte det. om jag tyckte att det här var bra. Det är fel ord att använda. Det finns mycket bättre sådana här pop-filmer än denna. Men det, alltså tyckte... det är bra. Jag som inte sett så många tyckte att det var en väldigt bra ingång till genren. Ja. Den yes. befinner sig skulle jag tro, någonstans... Jag, rätta mig om jag fel, men det här är någonstans i mitten mellan Ja, men han Det finns mycket sämre, men det finns också mycket bättre. Alltså, så ja. att, men vill man se rymdöd som liksom blir missförstådda ja. och börja haja folk så... Absolut. Och stop motion, älskar man det så är det absolut, den här ska ses. Oh ja, oh ja. Jaha, då går vi vidare till romantiken. Ja, igen. Här har vi, här har vi här har perfekt när man är nedkokad till... till ja, det här är ju äh, spännande. Det här är ju faktiskt... Äh, Osimandias. Det här är ja, Osimandias av Percy Bysch... Hur talas det? Bysch? Bajs, jag vet inte. Bish. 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 <laughs> Bish. Bish. Nej, men <laughs> Han... Eh, jag tror... Han får skylla sig Ja, det, det här är faktiskt... Du vet, på pappret så borde jag inte tycka om det här. Därför att det här är ju romantiskt. Romantiska mm. eran. Men det här är så pass snyggt och så är den dikt att... Det här köper jag. Det här är riktigt, riktigt bra. Eh. Alltså för mig, det här är ju sinnebilden av... När jag tänker på fallna imperier och hur livet kan gå käpprätt och... Allt sånt där, det, det här är ju verkligen... Det här har han kokat ner det till 10-20 grader. Ja, yeah. alltså det här, är, det här är, så här ska det vara, så här ska romantik mm. vara, eh, romantiska eran. Hade den varit så här alltid, då hade jag tyckt om den romantiska eran. Problemet alltså, är, det att är att, det är att inte... de bästa grejen är ju typ mm. 45 till rader, eller förlåt, eh, stycken till. Med mm. Samma text, alltid. Och det är det som är... Ju... Ja, det kan ju bli lite så. Oh, min ros, min själ, vad är en ros? Ja. Jag tycker om det ju men jag förstår att du inte har... Nej, nej. Det, det, går, det, det går bra i max 20 rader. Sen så... Sen så ja, men också... det här är, man kan citera varje rad. Det är liksom, den ja. är perfekt. Nej, nej, det här är, det, och det, det känns som att allting är bra. Liksom, ja. Nej, nej inget snack om saken. En klassiker av ett skäl. Och jag köper rakt av att det här är bra. Liksom. 1818 är den skriven. Så att, mm. ja. led... Han var en mycket fascinerande person. Väldigt, så här, han blev det. lite mobbad som riter för att han Han fortsatte Shelley, vara ja, Han är ju gift med hon Mary Shelley som vi inte har gett oss på. Faktiskt. Nej, vi bodde i vi läsa äh, Oh, Frankenstein Frank ja. Jag har, jag har ju Så faktiskt försökt läsa den en gång för många år sedan och den är inte lättläst. Kan jag, säga. Det... jag har ju sett filmen men det, det kan, det kan <laughs> man inte prata om. Filmen som aldrig någonsin i det här fallet följer boken. Det, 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 det är en ganska intressant diskussion bara i sig att varför mm. är ingen Frankenstein-filmatisering boken i princip. De, de är alltid ganska annorlunda. Jag får med, det finns en från 1990-talet eller 2000-talets början med Robert De Niro som monstret. Som faktiskt är den som nog bäst försöker följa boken. Okay. Mm. I övrigt så är det ju, alltså det är ju de, du vet, det, är, det har ju inte, det knappt någonting med boken att göra. Alltså de filminspelningarna. Ja, nej, men nu lämnar vi det där hem, Kjellie. Ja, det gör vi. Och går vi vidare till Stop Motion igen, en modern Stop Motion-film. En väldigt luddig Stop Motion-film som också delade oss ganska mycket tror jag. Ja, alltså det här är ju, tycker man om... Groteskerier och bajs och blod och bajs som blir blod i två och en halv timme Absolut, absolut. Det här är för mig då mycket mer än så. Jag tycker ju det, är liksom, det är liksom, det finns ju någon annan mening bakom som jag kände var väldigt Nej, cool. Nej, det är fel. <laughs> <laughs> ja, det gör det säkert. Jag, alltså, jag, jag kan ju fatta att det handlar om krig och det handlar om våld, mänsklighetens förhållande. Ja. Men för, mig, för mig var det bara en serie jävligt snygga scener, men ja. ler, groteskerier. Ja, just nej, just det. det passar inte alls mig. Men, men jag vet då. att du älskar den. Det kan jag förstå. Den är sin inte. Det. det är kanske det best, mest episka eh, vad man säga, stop motion ledverket ever. Inte för mig. Det finns ledverk. inte så många sådana. Ja. <laughs> en begränsad, begränsad genre. Jag tycker om den oavsett genre. Jag tycker om det här på riktigt. Jag tycker att det här är en väldigt häftig upplevelse. Det är en lite sån här väldigt jo. eterisk upplevelse. Det kan jag förstå att man inte... Alla uppskattar dock. Men jag, jag, för mig träffade... Alltså jag hade ju problem, det här pratade vi om då. Jag försökte jag om det handlar inte om att jag har... handlar icke om att jag ogillar i upplevelser utan att jag kändes inte i Det kändes som jag är dränkt i andra världskrigets avföring och blod. Liksom. Och inte på inte ett bra vis. Nej, men det, är, det, är ju, det är ju en helvetesbild den skildrar. Det är det sannerligen. Det, och det är det som är det intressanta tycker jag, att den är verkligen... Jag är så glad i det här, för det är så bisarrt och det är så... Det är så mycket detaljer i den. Jag har sett den tre gånger. Jag tycker att mm. det är så mycket detaljer i det som jag upptäcker hela tiden som jag inte tänkt på. Eh, referenser hittar och dit som är subtila. Så att, eh, nej. Ja, nej. Jag gillar det, men jag kan förstå att det är ingenting du tänker nu ska jag ha en, en, nu ska jag ha en trevlig filmkväll och, med popcorn. Då, då är det inte säkert att det, det funkar. Nej, då skulle jag nog dra säljare till och titta på en målarfärg som torkar. <laughs> då, då kan jag begrunda livet på annat tid. Alltså mm. det är inte tråkigt, det är inte min kopp Nej. Oj, jösses. Min jag är inte, <laughs> inte van vid detta, detta pratande. Men nu går ja, vi vidare var... till ett tal då, Gettysburg-talet som vi tog med vi. för att det är ett klassiskt tal och det ska man känna till. Absolut. Eh, ja, det, det var, retoriken det... och så vidare bakom är ju intressant. Alltså det var ju fantastiskt retorik, man märker mm. att han kunde skriva att Finns det en anledning till att det här talet har använts i... i uh... Ja, ja. Gud, ja. I så -utbildning, alltså utbildningen. school och så vidare. Ja, och det har ju vet, parafraserats av typ varenda president därefter. De har ju snott mm. grejer från det. Så det här är ju, ja, ja, det är ju arketypen av politiska tal som är väldigt lättfulla. Ja, det det, det är, finns ja. det så mycket om att säga det. det, det, Nej, det är, jag, jag älskar att hur det var upplagt. Han började liksom... Eh, en tydlig bild av nuläget, vilka som har offrat och hur vi ska göra det i framtiden. Pang och hej, tack. Det var väl klart på en kvart tror jag, i ja. verkligheten. Ja, ja, precis. Eller en halvtimme kanske, men ja. det, var, det, det tar man bara läsa om man är intresserad av historia. I synnerhet i USA. Precis, precis. och även retorik. Alltså rent allmänt, oh, ja. det här är en lektion i retorik. Så att, ja. Indeed, indeed. Jaha, då, då går vi till en science fiction-klassiker igen. En modernare klassiker från 80-talet, vill jag minnas. Neuromancer av William Gibson. Cy en... Cyberpunksen, punk, punk erans uppfinnare, typ. lite grann. Ja, det här är ju grundverket. Det, kan, det, här, det fanns ju lite böcker innan. Mm. Cyberpunktsbegreppet döptes strax innan, men det här är ju liksom... Ska man läsa cyberpunk kan man lika gärna börja här. Ja, det, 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 du, måste, du måste ha avverkat den om du gillar den ja, här genren. Ja. Jag tyckte det var, det var ju välskriven. Det var ganska så där, han skriver väldigt intensivt. Det går fort i texten. Ja. Man är på en bar, man, är på en, man får stryka av en cybergorilla. Man hackar sin i databas. <laughs> pang, pang. Liksom, han brukar skriva till vad och det funkar tycker jag i sammanhanget. Av science fiction så, som jag annars älskar så är nog Cyberpunk det jag minst roas av. Jag tycker det kan bli mm. lite... Det finns en... Och nu kommer jag göra väldigt många som älskar Cyberpunk upprörda. Det finns en pretentiös era över det, eller som jag inte riktigt gillar. Jag, har väl, jag är inte någon fan av Blade Runner av samma skäl. Jag tycker att det finns någonting av det som är... Åh, oh, vi är så intellektuella och så. Det känns lite grann som 80-talet. Om man reser tillbaka det, kommer du ihåg den ständiga diskussionerna mellan hårdrockare och syntare? Det som man kommer ja, ihåg... Nej. är, är det gör det du anstränga dig. Så <laughs> synterna, jag mig inte det det. hårdrockarna var ju väldigt så party! Och syntarna var bara, låt mig vara, jag är speciell, eh, kände jag. Det var alltid så. Och jag får alltid den känslan varenda gång jag håller, <laughs> kommer i kontakt med eh, cyberpunk, att jag är lite speciell, jo, jag är lite ja. så för mer än vad du är. Uh, inte. Nej, jag får intryck av att i science fiction vill du lä mer läsa om hur universum går under och vi ja. är små usla på jorden. Liksom. Ja, men det gör vi också. Det, det är min genre eh, mer. Episk science fiction. <laughs> inte, inte, alltså, jag, jag, tycker, jag gillar ju men du dras ju mer åt, uh, vad ska man säga, mindre navelskådande i dat databaser alltså. Ja, alltså, jag vill ju ha något sånt där. Uh, jag vill ha tung science fiction, det får gärna vara mörkt, det får gärna vara mörk, så, men jag vill ha någonting som är lite mer tankeväckande. Jag har lite svårt här, jag känner att det är, det är lite för <kört> alltså, tråkigt. Är det är väl ordet jag vill använda. <laughs> det det jag gillar med cyberpunk är att det väcker många tankar, inte bara episkt nog, men från personlig och om identitet och karaktär mm, och samhällets utveckling. Det, det visst berör den det. Det. Det, är inte, det, är inte, det är inte så att den är utan, utan förtjänster, det håller jag med om. Men mm. det, till, det tillhör dem, inte, ingenting som jag tycker är dåligt, det är inte så. Missförstå mig rätt som det heter på ett fånigt sätt. Men jag tycker alltså inte det är lika bra som annan science fiction. Nej, jag fattar. Jaha. Då går vi jävligt tillbaka. Nu hoppar vi, igen. Nu är vi tillbaka på någonstans mellan 500 till 1000-talet. Och det tyckte jag var... Vi pratar nu om Beowulf av någon. Av någon. Och det är ju... Vet inte. Jag kommer inte riktigt ihåg varför, men jag ogillar den för att den var någon anledning. Jag kommer inte tro det. Ja, men den är pladdrig och den är, den är inte... Det här är inte jättekul att läsa. Nej. Det är väl mer att det är en de första litterära verken från norra Europa. Det är viktigt och en av få källor vi har till vissa nordiska saker. Därför är det en jätteviktig bok. Alltså den är hysteriskt viktig. Men den är inte jättekul att läsa. Det är det inte. Nej, jag minns att jag satt med en... Jag försökte ju ta samma approach som till Gilgamesh att jag hade en ordlista med <laughs> vad en frängur är för någonting. Att... <laughs> Precis, det är så alltså det kräver god, mer ansträngning <laughs> än jag gjorde. Det här är något som jag började ägna liksom ett halvår åt, då kanske jag uppskattar det, det mer. Jag kan ju lite om hon i den här historien, men inte så mycket. Det kan vara den minst säljande sloganen ever för en litterär en, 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 upplevelse. Eh, med en ordlista vid din sida i detta, den bästa upplevelsen du har haft. Ja, men alltså, det måste ju vara så, det en, Det var ju en massa termer där som ja. inte finns längre. Ja, jag vet. Och, och, är... liksom spe speciella former av hövdingar och svärd och sånt där. Så man bör det det. vara... Man behöver vara historieintresserad och inte bara kulturintresserad. Ja, jag, jag är, är. historieintresserad. Jag, är ju, jag har ju för sjutton läst arkeologi. Ja, men, det inte... men det hjälper inte. Det här är inte kul att Nej. läsa då. Det här är tråkigt. Jag säger bara att om man är så ja. kan man uppskatta det. Ja. att man måste. Oh, ja, det är, Beowulf känns som det. Det är en sån här måstebok att eh, känna till om, om man är historiskt mm. intresserad. Men, är det men jag nöjer jag mig med Wikipedia-sammanfattningen. Ja, det, det här är ingenting det du så. måste djupdyka i. Jag känner exakt samma sak med men Jag vet inte varför jag behöver läsa när någon Nej, Men någon annan. Alltså, är Beowulf är egentligen till för djupa, professionella historiker och folk som vill lära sig verbformer i gammal norska. Ja, jo, precis. Det är, typ det. Ja, det är bra, ja, absolut. Ja, absolut. Ja, då går vi till eh, Tom, Sawyer. Tom Sawyer av Mark Twain Det här vill jag minnas Ja, det var fart i den ja. men Man får ju verkligen känslan av en liten busunge Texten känns mm. på samma vis skriven som en busunge ja. Det är lite samma som med hans liv, att han far omkring i är och får stryk och sådär Ja, precis jo. Han är liksom Ja, men det här var bra, det här var bra. Och jag gillar honom väldigt mycket, Farbror Mark Twain. Han är en väldigt intressant mm. figur, tycker jag. Ja, ja. Jag har ju propagerat för att vi ska läsa en av hans antikrigstexter. Ja, som det får vi faktiskt göra. Så att, uh... Så att... ja, vad finns det att säga att denna? nej men Det här är en sån klassiker som är en klassiker av ett skäl och väldigt... Uh... Alltså, överlag får jag nog säga att amerikanarna är ganska bra på att skriva. Alltså, det... Jo, men det här är också 1800-ish, uh, lite tror med... är den, här, precis. Just det. Men alltså amerikaner överlag, ja, men det är, alltså, annars, på listan som varit mina favoriter har ju varit 1900-talsamerikaner. Alltså Hemingway ja. och Steinbeck och sånt där. Men, men det inte. här var bra också. Det här var bra. Alltså. Lättläst, väldigt, på, på, utan att vara banalt. Liksom. Det där blir lockande läsa med för att läsa ja. mer. Det börjar liksom en, en ganska banal historia först, att man får följa en liten busunge som ja. busar sig. Men ja. på något vis så dras, dras man in i den här sydstaten där jag skriver ju lite så här, vad kan man säga, dialektalt också, men det funkar liksom. Ja. Ungefär som de pratar om. Ja. ja, men det här vi en om tror jag nog att det här var en, en trevlig upplevelse att läsa. Mm, att, ja, Jaha, då lämnar vi den och så går vi till ett tal igen. Martin Luther King Jr. I have a dream. Jag skulle säga samma saker som jag gjorde om... Jag skulle säga samma sak som jag gjorde om Gettingsbrottaren ja. här. Vill man ha en lektion i retorik så bör man lyssna på när han För här kan vi ju faktiskt lyssna på vad han säger från Gettysburg. Ja, och här är det ju då intressant hur han säger det också. Att han som oh ja, talare ja, ja. är en viktig del av det hela. Alltså, visst, att mm. du rakt upp och ner så det är det fortfarande väldigt snyggt tal. Men det är hans sätt att framföra det också som spelar naturligtvis roll i detta. Ja, han har ju perfekt. Han, han utnyttjar upprepningar, utnyttjar betoning, han utnyttjar pauser. Alltså han... Men det är den här pastorsandan, ja. eh, det här att vara en sån firebreak ja, Han var ju dreamstorm. pastor, ja. ja, men det här att nu kan väcka Jesus i den mest hardcore ateisten ever. Liksom. Han har ju den typen av sätt att prata. Eh, så ja, det är... alltså det är tal som håller för flera hundratusen människor som ah, man ja. faktiskt pratar för. Så det, det är verkligen det. Är... Mästerklass i retorik. Ja, den, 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 bör, den bör man ta sig en lyssning på. Finns på YouTube såklart, eh, original. Så att, eh, mm. ja. Jaha, då hoppar vi fram till en modern svensk film från eh, 1922. Nej, med 2022. Den var absurd. Mycket ja. bra vis. Alltifrån kräkfloder Ja, Tsunami, ska jag 'Triangle of Sadness' av Ruben den, Östlund. Den skriver lite på näsan med sitt vänsteraktiga budskap. Men ja, det fungerar han på något är väldigt, sätt. Han är uppenbart politiskt så. Men jag tycker att han, det, det är förlåtande därför att det finns så mycket humor i den här filmen som är så bisarr. Det är så sjukt mycket bisarr humor i filmen. Ja, det, på något vis så lyckas man få till sådana klassiska karaktärer som det gamla Paulet som är vapenhandlare och ja. en... En förtappad kommunist som är kapten. Men det är han väver samman på väldigt snyggt just. Ja, och sen så, så var det ju jag fick en känsla av obehag hela filmen. Alltså inte obehag är fel ord, det är den här känslan du vet. Där, eh när man känner att någonting är lite jobbigt, så som man lyssnar på, du vet, eller ser på, ja, ser på när folk trillar och så ja, här cringe. Så hade jag hela tiden, Skämskudden, femskudde av en nervkänsla som låg i bakgrunden. Som jag, jag minns att när du kollade på den kvällen före mig eller något, så ja. skickade du typ till flera sms och sa att jag, jag pallar inte, det är för skämt ja. ja, men <snivå> det. Jag, jag plågades hårt <laughs> av den uh, biten, på ett positivt sätt. Alltså jag menar inte mm. att man, jag, jag tyckte det var en cool krydda att jag, jag aldrig känt så en film innan, att jag bara, men vad är jag men däremot så blir jag imponerad av galenskapet. Jaja, den är, oavsett om man gör det eller ej så är det här en film väl värd att se. skulle jag, vilja säga. jag minns att jag beskrev den som glansig för allting, till och med skeppet var liksom svettigt på något ja. vis. Allting det var, var, det, var det. En allt glitter gränste. som uh, glittereffekt när de kräktes och sådana grejer vill jag minnas. Ja, inte, ja men allt, liksom även stora man satt på hade en sån där AI-sken på sig nästan. Ja, mm, mycket bisarr film. Och det är det, det måste vara det medvetet. Ja, det är klart. Alltså, jag, jag, jag tänker att allt här är medvetet. Alltså, han gör det här för att han vill skapa en egen, en egen distinkt. Liksom. Det gjorde han sannolikt. Ja. ja, nej men det, den, den rekommenderar vi ju bägge då. Lite grann får jag mm. säga. Uh, Sen ger vi oss tillbaka till uh, upplysningstiden igen. Daniel oh. Defoe med Robin. Jag låter dig ta rodret, rod, du sammanfattade vad vi bägge tyckte om det. Så, oh, take it away. Det, det här är ju det här är en upplevelse i, <laughs> i uh, rasism, i kolonialism, i... Uh, i äppelkäck förnuftighet som är helt absurd <laughs> där en vit man kommer till en öde och berättar för infödingarna så här ska ni leva så här ska ni överleva titta här nu är hur man får vatten Sorry. ur berget och så vidare. Det här är ja, så ja. fruktansvärt dåligt så att, mm. rent språkligt är det jätte och tråkigt hela tiden. Det finns ingenting med det här som är läsvärt. Det här är en sån grej som jag anser i princip borde utraderas ur litteraturkanon och placeras i historiekanon istället som en grej som ett exempel på titta så fel det kan gå. Ja, för nu uh, används den ju som en sån där uppdrag, man säga, i mycket, mycket över version. Han, han, han åker faktiskt ut för att sälja slavar när han blir skeppsbruten. Till att börja med. Just det, just det. Eller köpa slavar, Um, oh. Men som, ja, den, alltså, den används ju som ett exempel i skolan nu, återigen i censurerad, kan man säga, förenklad version, censurerad något. Ja. Få ett, vad kan man säga? Som ett exempel på hur driftighet kan redan dagen, men det här det blir bara ovärkligt. Det är fruktansvärt, för det anser alltså jag var historierevisionism. Att man ändrar det här verket till att det ska passa moderna normer. Det är sånt jag mm. verkligen passionerat avskyr när man gör. Utan du ska, är en sak uselt, då ska du fan med visa det som uselt. Du ska inte försköna det med att ändra det till moderna äh, grejer och ting och säga, låtsas som att titta här, nu tar vi bort det faktum att det här är en superrasistisk bok och så gör vi om det till något helt annat. Men nu här, ska vi göra en, en, en Disney-version av Mein men vi ändå i farten då också kanske? Det kanske vi ska Jag menar Freda som man blir döpt till av ja. rasisten. Han är ju, alltså hjälpt mig, även i moderna snälla tappningar så är han värsta liksom tappad bakom en sten ur invånarna. Ja, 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 visst. Alltså, det det finns ju kvar. Är så, och, och vet så här, tacksam hela tiden mot den vita mannens äh, existens. Som lär honom eld och dricka vatten och sådana saker ja. som ingen kunde för. <laughs> <laughs> Nej alltså det här, det här blir, det här, jag blir på olika sätt av olika skäl djupt provocerad av den här. Och jag, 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 jag Jag blir framförallt <laughs> väldigt provocerad av att man just idag skildrar den i någon slags ljus. Istället, alltså, Men vad istället... tycker du om Tintin i sådana fall, då han reser ner i Kongo? Ja, det, de det är... Ska... Är, ska man censurera dem eller ska man nej, låta dem vara? Nej, man ska inte censurera med? dem. Man ska inte censurera någonting. Jag tycker inte man ska censurera. Det man ska göra är plocka bort det från eh, rampljuset. Alltså, och säga, jo. titta här, det här är faktiskt inte jättevettiga saker för, för kidsen <laughs> att eh, läsa idag. Därför är det är varken bra språkligt eller någonting. Men det är ganska bra att läsa det ur historisk synvinkel. Som, titta här vilka jävla idioter man var på 1700-talet. Eh, och man kunde inte skriva speciellt bra heller. Det tycker jag. Jag man, skulle säga att man, är inte jag barn och ingen lärare, men jag skulle säga att man behöver grunda med det som en någorlunda eh, sansad utbildning i eller vet, källkritik och ja. kanske moderna normer. Sen kan man liksom ge sig på titta här vad man ska ja, ja. För. Alltså, när jag menar plocka bort du leda tillgång, jag menar inte det ur någon censursynvinkel. Jag menar bara att det här är bara uselt. Jag förstår inte vad mm. man ska vara med. Det finns Nej. ingen anledning att läsa det här. Utan det du ska läsa... Är det, här, det är inte välskrivet, hör du? Det men jag var väldigt tjatig, till och med för sin tid. Och det som gör mig väldigt utproviserad är det faktum som du säger att man, att man presenterar sådana här saker istället, istället som... Eh... Man, man, positiva, moderna versioner där man har ändrat om grejer och ting. Vad va, va ja, fan är det sagt? Precis. Det är inte okej. Okay. Jag, jag förstår inte varför. Inte bara för grund av budskapet, utan man gjorde just den här texten till en klassiker. Det. Ja, nej, grabbar, jag vet jag. inte. Den tidens vita män satt och, håhå, titta va, vilken bra berättelse om hur vi kan uh, förstå <laughs> världen. Och titta här, vi, vi är ju nobla som hjälper i de stackars infödingarna uh, som inte förstår någonting. Och så vidare. Det är ju bara ja, alltså, i princip, i, i, i den där bokens världsbild så är man inte vit så har man i stort sett inte lärt sig kläder. Liksom. Det, det är på nej, den, är. den nivån. <laughs> <laughs> det, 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 nej, det. Alltså, det här är, det är katastrof. Uh, det är så dåligt så att jag nästan vill rekommendera ur den synvinkeln att uh, vill, ni, vill ni läsa mm. någonting riktigt jäkla dåligt som är, räknas som en klassiker så ska ni läsa Robinson Crusoe. För den är, det är inte, det är, inte, det är liksom inte begripligt alls varför det här överhuvudtaget <laughs> är med någonstans idag. Ja men då tycker jag vi tar det lugnare med lite skonsk ur kraftfulla jag på att säga. Ja. Och tar Nils Holgerssons underbar resa genom Sverige, du får göra skånska utåt. <laughs> Det <laughs> kan jag inte på beställning. Nils Holgerssons underbara resa genom Sverige. Det var berättat. Inte att att ja. <laughs> <laughs> Nej men den var ju skriven som en skolbok för geografi. Beställningsverk av typ Skolverket. Ja. Och den börjar i Skåne så att den inte är skånsk. Jag om ursäkt för nej, nej. att det fick vara skånsk men... Den har inget egentligen alls med Skåne att göra. Utan det är bara nej. precis i början att det är faktum att han reser från västra Vemmelöv Vem Eller någonting där nere vid Trelleborg Ystad-trakterna. På en gås. På en ja. Uh. Och den är ganska så där fostrande vill jag minnas vi kom fram till. Var det inte så att det är så att, han är en jäkla skitunge egentligen den här, den här. Jo, det är därför han blir ju, han blir bråkar med någon liten tomt liten tomtefar. Sen blir ja. han förminskad och så får han nästan stryka av en ko och sen, sen bär det iväg liksom. ja. du vet, och sen, Han vill ju hoppa över skolan, en sån inte så någon dag? Det, jag kommer inte ihåg vad det är där i början. Nej, hoppa över kyrkan! Usch, han vill hoppa över kyrkan och det Ja, föräldrarna det. blev förbannade på honom ja. och du får sitta hemma men då får du fan läsa katekesen, Det är Alltså ja. så sa de inte. Ja, ja. Och sen, det, det det är det fort också när man åker där på gåsen över Skåne. Att man får, och då kommer den här pedagogiska in och här ligger Skåne med sina plättar som de gjorde för att de tyckte om plättar av jord. Typ. Så det, det, är, det är både en berättelse och ja. en... Men det funkar, det är, det är inte skrivet på nästan näsan. Typ, utan nej, det, nej. det är väl skrivet. Men Jag är mer sugen på att läsa någonting annat av henne känner jag nu. nu är det lite mer vuxna grejer känner jag. Gösta Berlings mm. saga eller någonting. kanske. Något sånt där. Den, den är hård, den är hård så mycket vet jag. Ja. Nej, men vi, eh, vi, jag minns inte riktigt eh, om jag kände att jag ville fortsätta läsa, men jag tror inte jag ville det. Det var väl så. Nej, men det märks, det märks ju faktiskt att den är ett beställningsverk. Ja. På gott och ont, ska jag säga. Fast yes. den är inte så här 70-tals hålla handen, så här ska det tycka, utan det, det geografi är geografi i något absurda termer. Mm, ja, då går vi till eh, modern tid igen och en Nobelpristagare, eh, Alice Munro. Hon var ju perfekt. Ja, Boys alltså, and Girls. Det här var ju väldigt snyggt skrivet, det tyckte jag. Hon har hon ju hon i princip fått Nobelpris för att hon är världens bästa Nobelförfattare, skulle jag säga. Ja, ja. Alltså det här var, det här så. var ju alltså, lysande. Icke, om, om mycket av det andra är väldigt moraliserande och skriver på näsan mm. så är det här precis tvärtom. Hon får fram nu, en poäng om skillnaden mellan pojkar och flickor. Och hur det kan kännas ur den flickans perspektiv. Väldigt, väldigt, mm. väldigt bra. Alltså den här borde, alla, alla, alla fädrar och mödrar där ute som har en eh, dotter eh, och en son oh ja, för den herregud. delen. Det här ska fan i mig era unga läsa. Och det här borde vara litteratur, det här borde vara litteraturkanon i skolan. Herregud vad det här borde vara litteraturkanon, tycker jag. Eh, ja, för att man skulle kunna tro först att det är så här moraliserande att vi bodde på den fattiga kanadensiska landsbygden usch, usch. och usch Så det är lite så, fast det, det är inte så samtidigt. Det är, bara, det är minimalistiskt perfektion, skulle jag säga. Äh, inte en, en pekpinne i sin. Nej, nej. En short story, så att det gör, det gör ju sig perfekt för äh, skolans värld. Äh, det här det, det är riktigt bra. Jag är jättesugen på att läsa mer av Alice Munro efter detta, känner jag faktiskt. Mm. Så att, äh, ja. Då lämnar att, vi Alice. Jag vill läsa mer om Hon har en hel Är det för jag samlingar med? Ja, hon, jag hon är återigen... Jag känner att eh, det, det, här, det, här vill jag, det här vill jag verkligen ha mer Mer insikt i, känner jag. Mm -hmm. Ja... Eh, då kommer vi till näst sista, sista avsnitt. näst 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 näst. <laughs> näst näst <laughs> ja. Ja, Då är vi tillbaka till science fiction-eran igen med en, en nyaste verket av uh, Steven Baxter. Mm. Creation. Din gamla slagdänga. Ja, ja precis. Här, här har jag ju då, sen vi lyssnade på det här, har jag ju läst klart, eller lyssnat klart på denna. Ja, Vad tyckte du om det här, vill jag minnas? Jag kommer inte ihåg. Jag tyckte att, men det var en intressant historia det här med att det började dyka upp konstiga saker i mitten mm. av galaxerna. Så alltså, liksom episka. Ja. Vad är det som blinkar i ett svart hål? Den, ja. den nivån liksom. det, det kan jag fascineras av. Jag, ja. jag tyckte den var pladd, den, den är skriven, inte pladdig, men den är skriven på ett äh, jag är vetenskapsman som pratar med vetenskapsman, men ändå presenterar jag det du borde veta om vetenskap. Ja. Därför har jag kommit fram till vetenskap. Det var liksom, mm, språket yeah. var inget bra, men historien var fascinerande. Den, den har väl lite grann problemet att den uh, har, dels har den som du säger, den har mycket av berättelsen drivs fram via dialog mellan två människor som står och pratar. Och jag känner att... Alltid... Ja, och jag. det känns inte som att det är varken så som vetenskapsmännen skulle uttrycka sig eller som vanliga människor uttrycker sig. Det är lite konstigt redan på den biten. Jag tycker det är helt okej, okay. det är sortens språk. Vad jag inte riktigt gillar med den är att den har enorma mängder irrelevanta berättelser i sig. Som är... Ja. Men är inte det typiskt Baxter har massa små avstickar Nej, det brukar ändå knyta ihop säcken att det har en poäng i sig. Vet, man känner att bara att ja, ja, men anledningen att han tar upp så mycket om den här andra besättningen på det andra skeppet och så vidare, det beror på att, ja. du vet, bla, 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 bla. Men det, den känslan får jag aldrig här, att jag riktigt fattar ja, okay. varför jag sitter och läser det här. Utan i den stora helheten känns det som att det här, det här någon borde berättat för honom bara, uh, Mr. Baxter, det här borde varit en short story istället. Alltså mm. du borde fokusera på det som är bra i den, som är väldigt coolt. Som är själva liksom huvudpoängen i berättelsen. Den är... Den är episk den är, och den är riktigt sådär nedslående också. Men i, inte, inte, inte allt andra, det här pladdret, för det var inte relevant. Alltså. Så skulle du placera den här på botten av din, din favoritförfattares bra böcker? Eh, eller den, är, ja, den, är inte, den är nederkant, inte i botten. Jag, jag har läst annan verk av honom som är lite sämre. Men den är, inte, den är typ 20%, 20 av hans kapacitet. eller någonting. Att Creation Node är inte Nej. där du ska börja med Steven Baxter, yes. utan du ska börja med Steven Baxter, ska du börja med hans eh, Xili-böcker. De är lite coolare. Eh, jag skulle börjat med en bok som heter Coalescent, om jag vore helt ny med Steven Baxter. Jag tror jag har tror jag beställt den ja. av dina rekommendationer. Ja, den är, den är, är ganska minst. cool. Den är också ganska tjock och, och, så, och ganska pladdrig, mm. men den är ändå, allting ihop kommer att ha en relevans, så att säga. Ja, På ett Just annat det. sätt. Just. Ja. Då lämnar vi Tack. rymden och yes. åker till en, jag vad heter det, en sån här kackerlacka och rättegångar och, och här Ja, kackerlackan är en separat sak, men ja. här har vi då processen av Frans Kafka. Ja. En mycket plågad man, och det märks i boken. Herregud. Ja. Alltså, vad tycker man om det här, den är skriven på, ett, på det bysantinska och byråkratiska vis som den också <laughs> cirklar kring. Ja det är verkligen så här, man känner, man sitter, jag, jag, jag var från Lillan, för jag tyckte verkligen att jag satt där med två byråkratiska herrar som vägrar prata varför de sitter med mig. Ja, just det. Vad jag anklagad för, det var som, nej, det var, det var bra. Ja, jag var väl lite mer sådär lite ljum. Jag tycker att det var ganska coolt som men samtidigt så hade jag, lite, jag hade nog bara svårt att engagera mig i den här mannens dilemma. Det är väl så. Så kan det vara. bra. Men hans, hans öde, herregud, hans far behandlade honom som en, alltså, på alla sätt och vis illa, hela livet. Ja, just det. Ja. Han skrev ju till och med en, en, vad heter det, han började skriva på ett långt brev en gång när han var typ 30 eller något, ja. Berätta för far hur, hur det ligger till, men det, det brände han för att han vågade skicka det. Så mycket plågar ja, man, ja. Kafka hade det inte lätt helt enkelt. Nej, på Kafka riktigt. hade det inte lätt, det är ett bra, det kan man ha, en, ha ett tryck på en t-shirt känner jag. Kafka hade det inte lätt. Det, som inte det, ett bra skulle, man, det skulle man inte, den skulle nog sälja rätt bra ja. <laughs> Och men... med... Med buller och bång så ger vi oss in på science fiction Det sista avsnittet som vi har spelat in. Eller senaste. Senaste är rätt oroliga. Sista låter ja. väldigt fel och dramatiskt. Det vet jag inte. vi inte, får se hur länge. Nej, nej. <laughs> det känns... Om Gud vill och Bibeln tar det Det är ju svult. Arthur C. Clarks uh, lilla kort uh, short story The Star från 1955. Mm. Vi lyssnade på en inspelning där Mr. Arthur C. Clark själv hade spelat in. Uh, detta, ja. Med sin uh, lite speciella röst och dialekt och så vidare. Han är inte en helt, ja. han var inte en helt dålig uppläsare, jag säga. Han var okej. Okay. Mm, lite, vad ska man säga, han läste lite för opassionerat men... Man ja. läste i alla fall tydligt till, till klart det måste jag säga. Ja. Jag har ju lyssnat på, på samma inspelning så finns det ju en till, The Transit of Earth, heter den. En, den en, lite längre, den lyssnade jag på sen efteråt. Han läser med större engagemang där, skulle jag vilja säga. Lite ja, bättre... Okay. Så så, helt enkelt, vad ska man kalla det, engagemang i rösten. Men han är ju nog ingen passionerad uppläsare. Nej, han är ju inte någon skådis alls, eller röstmänniska. Nej, men den här var en, jag tror jag skrev det på bloggposten, en mycket en intressant meditation över tro och kosmos och tvivel och ja. episka eh, civilisationers undergång, typ. Ja. <laughs> inte exakt så, men det, det är en meditation över det bistra i universum, kan man nästan sammanfatta något. Ja. Som jag, som jag uppskattar. Den är mycket, ganska minimalistisk skriven och eh, Twisten är på något vis vacker, även fast jag tyckte den ja. var lite banal. Så att, ja, ja. ja kan rekommenderas. precis. Och uh, den här då inspelningen har ju då den andra, Transit of Earth, som är betydligt mörkare berättelse. Den är väldigt osentimental, men den för, det är så intressant, den, den försöker vara lite mer, den försöker liksom, vet, nu framhäva någon slags sentimentalitet. Jag kan inte säga det ordet i mm. påmen. <laughs> en sentimental känsla. Ja, en sentimental känsla. Så kan man säga istället. Sluta vara så pretentiös när man pratar. Som en förbaskad <laughs> yes. cyberpunkare. Eh, Eller en bonde från 1800-talet. Ja. ja, precis. Nej, men den är... Den, de här bägge finns ju på YouTube. Och jag skulle säga att... Eh, lyssna på bägge. Men jag tycker att, faktiskt att Transit of Earth var bättre. Det var en mm. lite coolare berättelse på något sätt och vis. Alltså, den, här är, ja, den, här, ha... den här är också riktigt cool, men Transit of Earth gavs lite bättre andrum, att man kom in i den lite bättre, ty tycker jag. Ja, du skickade ju den åt Telegram, jag ja. ska ta och lyssna på den. Vi... Ja, halv, Kanske, jag, halv, jag, halv, jag ska halv. nog berätta vad jag tycker om den när vi kommer till Dante om en vecka eller två. Ja, det kan du, det kan du få i uppdrag faktiskt att göra. Det nu är... spår jag lite, men nästa vecka blir det alltså då är vi tillbaka till medeltiden-ish. Ja. Tidig renässans. Ja. Precis det, det, precis, det är ju slutet på medeltiden om vi befinner oss nere i, i, i Italien där han mm. levde. Så är jag kan det... ju spoila så mycket att just renässansens idéer kommer att påverka Dante och verket. En ja. hel, jag, har, jag har ännu inte hunnit ta del av detta så att, kan jag ju spoila. Jag har inte läst verket men jag har däremot läst om ja. Dante och det är en mycket intressant person. Ja, ja vi ska just på det första kapitlet eh, av, av, av vad heter det nu? Ja. Den ja, ja, uh, det är komedier. Den komedin. Det är mina Ja, precis. Det här är också sådana här hysteriskt tjockt verk, vill jag minnas. Ja, det är alltså... Ja, ja, vi kanske inte tar för mycket om det. Nej. Men det är klassiskt i vårt fall, som, ja. bara, som bara Ja, men... Uh, jaha, Oj. då är vi nöjda med... Vi... Är vi nöjda med uh, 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 vad vi har läst? Allt har inte varit bra. Det kan man ju inte säga. Men, uh, alltså, för att sammanfatta så skulle jag säga att jag är väldigt glad över att ha läst och sett upplevt det jag har gjort, även om jag tyckte att det var riktigt obra. För en av anledningarna, som jag till, att vi startade den här resan, var att vi båda kände att vi var lite obildade. Och det har vi blivit. Sen har vi lärt oss att vi gillar och inte gillar i bildningens magnifika värld. Jag ser fram emot att tåget fortsätter mot en högre bildning i Anders. Jag känner så här, dels vill jag uppleva och se om stämmer det som jag nu känner att jag gillar jag gillar väldigt mycket modernism och jag gillar amerikanska författare. Mm. Typ från 1920 ja, ja. till 1950. <laughs> Någonstans däremellan. Jag tycker mm. mycket om ja, ja. dem. Ja, äh, det policy, eller kan det finnas undantag som helt avviker? Kan det vara så att det finns ännu bättre grejer som vi inte har berört ännu? Det finns ju en del. Vi har inte gått in på den här genren som heter beat. Äh, beat -litteraturen. Den här som kommer lite senare. 60-tal, 70-tal, USA. Det börjar vi närma oss hur man lagar en motorcykel och håller på med scen, den nivån liksom. Ja men det är mycket det här, det är kärva betraktelser från ett fik och sådana här saker. Såna, mm. eh, den genren vill jag absolut... Eh, där känner jag att det här måste vi testa och se om det här är... Men du Daniel, vet ja. du vad? Ja. Jag, tror inte tåget, jag tror inte bibliotekståget stannar närmast taget. Precis. Så att det är bara att dra i pipan och se vad som vi händer. Vi drar i pipan och så stannar vi vid, vid, vid den. Vi stannar aldrig. Nej, vi stannar aldrig. Vi, vi kastar oss ut en hand och greppar tag i ett verk som vi tar med oss. Uh, ja, men då, det, det är bra. Har du någon sån här önskegenre som du känner att det måste vi titta mer i? Jag har det som en text som jag tror du kommer hata. Det är en klassisk bra. anglosaxisk vad heter det? Predikan Oj. av Wolfstan eller vad han hette som jag är Vi går in på både historien och språk Ja men i små mängder. Det är så jag känner att om kapitlen inte är 83 sidor långa så är det helt okej. Nej men det här är ganska kortfattat. Ja. Han, han, hur han, hur han hatar diverse folk. Så det, ja men det låter ju bra. Jo givetvis vill jag läsa mer äh, modernistisk poesi. Så är det också för mig med. Ja. Absolut. Mer, måste, fin, mer finnar. Mycket, mycket, mer mer, mer finnar, precis. Mer finna, Ja, mer finnar. Jag mer tycker vi avslutar. Ja. Mer finnar och eh, kanske lite mera, om du säger, modernism. Ja. Alltså jag jag känner att vi måste starta vill... en webbshop här med, med tryck på t shirts där, där vi har dessa, dessa slogans. Kafka hade det inte lätt. Mer finnar till folket. Mm. Uh. Kuckelura. Kuckelura. Penetralium. Penetralium. <laughs> Penet Penetralium. Ja. Ska vi avsluta där? Ja, har... jag tycker det gör vi. Också, så... Vi vill så att säga penetraliuma längre in i litteraturen. Där har vi. Ja. Där har vi. Nu och för alltid. Ja. ja, men tack då för de här 50 avsnitten. Man kan inte säga så utan att det låter helt dramatiskt. Men och så ser vi fram emot 50 avsnitt till helt enkelt. Som... Ja, men tack ja. får... själv. <laughs> Du är bra att hålla i handen i litteraturens dimmor. Ja, och du, du är bra att filas med. Så att, ja. <laughs> <laughs> Okej då, men det var allt yes. för denna gången. Det är det som sannerligen. Ja. Adjö, lyssnare. Ja. Adjö.